Ja, nu är vi igång i alla fall. Nu är vi igång. Helt utan strul med tekniken som vanligt. Ja, gäller det att inte ha för många mickar. Det ser så ut. Som svenskar i allmänhet. Med stort rut och inga öron. Ja, en krokodil liksom. En krokoloid varelse. Ja. Ja, nej men du... vad ska vi säga? Vi kan säga att det är fredag. Det är det ju. Ja, det är det. Fan också. Ja. Det är det. Och fredagar, då brukar vi läsa upp datumet då först. Alltså det är alltså den 18 i tredje, eller mars då, 2022. Ingen numerologisk idé i alla fall, så än så länge. Men det var någonting med den 20 i alla fall, om jag inte minns fel. Men det verkar ha gått smått. Ja. Det kommer vi tillbaka till, tror jag. Det kan vi göra. Absolut. Det kan vi göra, det. Ja. I alla fall så är det fredag nu. Och då är det som vanligt i de här sammanhangen. Då är vi på turné alltså. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja. Det här är ju en situation som, vad ska vi säga, vi inte har befunnit oss i sådär jättemycket. Ser du att den här lutar? Så, nu lutar den mindre. Det retar jag på direkt. Annars kan jag sitta och svura över det hela dagen. Okay. Ja, eller rättare sagt, det hade kommit 30 mess om det. Kan du sätta kameran rakt nästa gång? Liksom? Jag får ont i huvudet när jag tittar. Ja, det är fantastiskt det här. Att få göra det här tillsammans med er. Det är otroligt vilken uppslutning vi har när vi rör oss. Ja, får man faktiskt säga. Får man faktiskt säga. Otroligt bra. Folk är glada, entusiastiska och positiva. Det kan man säga, det kan man säga. Det är nog helt otroligt. Och händelserikedomen i omvärlden är ju vad den är. Den är mer intensiv än någonsin faktiskt. Ja, det är helt makalöst det här. Och Sverige verkar bli indraget i de internationella händelserna på något vis. Ja. Men det var det vi ropade. Både det och NATO och det verkar vara så. Ja, det här grundproblemet då, ekonomin liksom, det verkar vara... Någonting som spelar roll i alla fall. Det verkar onekligen så alltså. Det här med sanktioner och avkopplingar från Swift och banksystem och en annan. Det verkar väl helt enkelt som om vi ser födelsen av ett parallellt ekonomiskt system här nu. Ja men faktiskt. Det här gamla verkar vara lite utkänt. Ja, och det är väl tänkt då att det ska få dö sotdöden antar jag. Ja men det verkar så. Men sen är det då, även om du får liksom en ny, ja, med nya betalningsvägar och det här hos, så kvarstår ju ändå problemet med skuldmättnaden. Det försvinner ju inte liksom. Så det får ju också hanteras från det lite. Ja, så är det. Så är det. Ja, det är ju lite speciellt med rätt många saker faktiskt. Ja. Det verkar vara som det här med trafficking till exempel med människor. Det verkar vara någonting som kommer tillbaka hela tiden. Ja, det poppar ju upp hela tiden. Här har vi någon här om Disney-anställda och gammal domare bort i USA. De åkte dit på en sån här traffic. Och vi hade ju en rapport här då. Vi kommer väl till det också med en amerikanska militär. Om vi hinner så långt ner. Ja, det är en del att bita av. Ja, det ska vi nog hinna med. Ja, det därför börjar vi lite tidigt idag för att kunna hålla på lite länge. För vi har varit lite lata ju sista gången här. Ja, Nej, det har vi inte varit faktiskt. Det har vi inte varit. Mm. Nej, som sagt, det är lite så där med, om man så säger, det mesta just nu. Ja, ja. Ja. Och tyvärr verkar det vara så att svenskarna finns överallt. Ja. I de här sammanhangen. Absolut. Man behöver inte krafsa ihjäl sig på det som händer idag för att hitta den svenska närvaron. Nej, men man behöver inte det faktiskt. Det är helt säkert. Ja. Det är helt säkert. Och det här med... Ja, New Sweden och Delaware och... House of Sweden. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att familjen Biden har fått betalt av kinesiska intressen. Det kan man säga. Miljontals dollar. Ja. Det är inte bara Ukraina. Nej, och så är det Kazakstan också. Jajamän. Ja, men där klev ju Ryssland indirekt. Det gjorde de och presidenten i Kazakstan var ju väldigt tacksam för detta. Ja. Och det var ju snabbt och snyggt. Det var ju 3 dagar. Ja, men de knallade in och så sa de vi lämnar då och då. Så gjorde de det också. Ja. Men de ljuger som fan.
Ja. Hela tiden. Hela tiden, ja. Inte minst då om dessa biolab som de hittar överallt. Ja. Ja, men de här stålarna från Kina, de kan nog bli lite sega och tass med. För det är väl inte så att han kan gapa ihjäl om Kina skulle gå in i Taiwan, va? Nej, det är ungefär samma som i Ukraina faktiskt. Mm. Ja. Ja, men alla förstår väl liksom att Biden som är skit i Ukraina, så han har ju gärna sett att det att ryssarna bombar bort hela Ukraina typ. Ja, men lite så faktiskt, ja. Men ryssarna gör ju inte det. Nej, ja. Nej, konstigt det här alltså. Ja. Ja, och militär närvaro, det ser vi ju inte från amerikansk sida där. Nej. Utsträckning värd namnet. Nej, fan, det såg ju Saki igår då angående no-fly-zone och sånt. Mm. Att, nej, de var inte intresserade av ett tredje världskrig helt enkelt. Nej. Mm. Och fine, det är ju, visst, tack. Ja, men det är väl bra. Ja, ja, sådär. Sen att vi redan är i tredje världskrig och har varit i hela våra liv, det är en annan sak, men ja. Mm. Ja, sådär. Som sagt, kineserna har betalat 31 miljoner dollar, alltså miljoner spänn alltså, till Hunter och hans familj. Alltså det är ju så att säga belagt. Ja. Och det är ju konstigt att man inte gör någonting åt det från amerikansk sida. Det ser ju väldigt dumt ut alltså. Det ser ju dumt ut, men det är inte så konstigt att man inte gör något åt det. Men nej. Snubben är ju faktiskt president. Ja, precis. Alltså. Sägs det. Mm, sägs ju det. Ja, jag vet inte hur man ska... Men det är ingen i svensk mediaelit som tar upp det här. Nej, nej. Det beror på. Jag vet inte. Men ja, till, alltså New York Post eller Times. Eller, ja, men de bekräftar ju till och med nu att den här laptopen och som är Hunters. Ja, så det finns liksom inte så mycket att be för. Nej, det finns ingenting. Och, det, ja, och då förstår man ju också ganska direkt varför ja, Wolfie och de håller käften helt enkelt. Vad fan ska de säga? Jävla paj alltså. De får gapa på om sånt som inte spelar någon roll egentligen. Ja, visst, absolut. Ja. Ja, svensken är som den är också. Svensken är som den är, ja. Det är noga jobbat här med från Velander och skolvården. Och det har ju svenska... Det svenska lejonet i får ondulerat, ja, så Bagge och så vidare, Hornberg. Mm. Mm. Tysk skola med fyra red och så vidare. Ja, tjusigt. Det är tjusigt alltså. Mm. Ja, det är lite fascinerande, ja. Alla människor liksom i det här landet, de vet inte ens att det är, alltså den här det skolsystem de har genomgått, deras grund kommer alltså från nationalsocialistiska arbetarpartiet, det vill säga Hitlers gamla parti liksom. Men grattis, du har gått igenom nazistskolan, det var ju bra jobbat. Men han ljuger mest Putin alltså. Putin gör inget annat. Nej, det gör han. Så sätt skiljer han sig från andra politiker. Ja, precis. Alltså. Ja, nu har han i alla fall varit och snackat med den där fjärde liran på vår bild där. Jajamän, alltså. Recep Tayyip Erdogan alltså. Och helt nästan då, bortsett från att Ukraina fortfarande då i en juridisk mening av FN alltså anses vara en del av Ryssland då. Det kan man ju kanske... ta med i det här någonstans. Eller? Ja, alltså det är ju en helt oviktig detalj tycker jag i den här situationen. Nej, men många verkar bortse från den där detaljen. Absolut. Ja. Men nu när man ändå är i farten så kanske man ska skaffa sig en konstitution som har någon bäring på den geografiska ytan sådär. Alltså. Det tycker jag låter som en jävla... Det kan vara en fin idé. Ja. Alltså. Det är inte bara det som det behövs. Nej. Som så. Rysslands president Vladimir Putin har alltså diskuterat sina krav för fred med Turkiets president Recep Tayyip Erdogan. Enligt BBC då, vi tar då från den sidan istället då, som hänvisar till turkiska källor. Det brukar ju, ja, men i alla fall det spelar ingen roll. Just i det här fallet gör det ju inte det faktiskt. Det ska bland annat handla om löften om att inte närma sig NATO, men även att man ska erkänna omstrida områden och skydda det ryska språket. För det är rätt många ryssar där. Ja, ungefär 20% säger Ukraina, man då. Fast en del uppskattningar säger att det är mycket mer. Men det, Men så här, det minsta är 20% i alla fall. Ja, men det är ju en hyfsat stor minoritet får man lov. Ja, det kan man ju säga. Ja, och Rysslands president Vladimir Putin ska enligt BBC ha talat med sin turkiska motsvarighet under torsdagen då, och då avslöjat vad som skulle krävas för att han skulle gå med på ett fredsavtal.
Enligt en av Erdogans medarbetare kommer det att krävas att Putin och Ukrainas president, ja, Zelensky då, förhandlar direkt med varandra. Och det kan man väl tycka verkar rimligt på något vis här nu. Och enligt rådgivaren består Putins krav av två kategorier, där kraven i den första bedöms vara relativt enkla för Ukraina och accepterar. Det handlar till exempel om att landet ska vara neutralt och inte ansöka om NATO-medlemskap, något som Zelensky redan har pratat om att det går okej liksom. Mm. Sådär. Och... ja, fast han sa häromdagen också nu att ukrainska folket får nog acceptera att NATO är... Nej, det blir inget NATO. Så långt har han kommit. Ja. Och i den första kategorin ingår även krav på att Ukraina ska nedrusta militärt och införa skydd för ryska språket och att landet ska avnazifieras, och så, som vi har sagt. Alltså, och så ska det då demilitariseras också. Men det här avnazifieras, det har fått omvärlden att höja på ögonbrynen när Zelensky är jude. Det är ingen religion där i de här sammanhangen. De verkar vara, det är någonting man är. Det är någonting man är. Ja, man är inte bara människa, utan man är dessutom någonting mer i det här. Okej. Och har släktingar som gjorde, ja, de dödades i förintelsen alltså. Det är någon form av argumentation man för där alltså. Ja, det verkar så. Den andra kategorin kan bli en svårare förhandlingsnöt att knäcka. Så ska det vara så svårt att göra sig av med nazisterna? Det verkar så. Det verkar så. Ja, jag vet inte. Men det är ju oerhört konstigt att... jag vet inte. Det kan ju bero kanske på omvärldens medieinställning då, till sånt där. Vi tar Expo till exempel. Ja. De erkänner ju att det finns nazister där och i Ukraina och att de är en politisk maktfaktor. Ja. Men de skriver inget om det. Nej, men fantastiskt helt enkelt. De vägrar skriva. De frågar dem så, det finns det. Ja, ni skriver inte om det. Nej. Nej. Nej, men de är väl snälla, de nazisterna där borta då kanske. Ja, jag vet inte. Den här talespersonen säger i alla fall att det handlar om status för Krimhalvön och för Donbass-regionen i östra Ukraina här. Och Ryssland har redan sagt att man vill att Kiev erkänner Krim som en del av Ryssland, samt att utbryta regionerna Donetsk och Lugansk då i Donbass-regionen blir formellt erkända i det här. Mm. Men att det ska vara sånt krångel med den där avnazifieringen då, det verkar konstigt. Jag tog upp en annan grej då, i samband med det här lite by the way då, så hade, om vi ska prata om de här nazisterna då som finansierades av IG Farben och allt det här som var, så fanns det en lirare där, Emil Maurice, född 19 januari 1897 i Westermore då, död 6 februari 72 i München, och han hade sånt där som man då säger judiskt påbrå då. Mm. Ja. Du fan, man brukar med. Ja, ja, eller hur? Men visst, fan. Ja, han var tidig medlem av den nationalsocialistiska tyska arbetarpartiet och nära vän till Adolf Hitler. Mm. Tillsammans med Hitler grundade Maurice då den organisation som senare skulle komma att benämnas Schutzstaffel, SS då. Maurice blev Hitlers permanenta chaufför 1925 när de kom ut från Landsberg där. Senare när Maurice informerade Hitler i december 1927 om att han hade förhållande med Hitlers halvsysterdotter Geli Raubal, och det där är ju en riktig soppa, för henne var ju det, liksom det Hitler är, ja, och hon tog liv av sig. Det där är ju liksom, ja, det är ju alla de här Hitler-romantikerna, de måste fan kamma till sig. Alltså. Det hade varit jävligt käckt. Det hade varit bra om man slutade med det. Och man kan man säga så här, vem fan är det som är bekänt av den här jävla Hitler-romantiken? Mm. Vem är det? Va? Vem är det? Hur mycket tror ni till exempel Expo betalar för att hålla sån skit igång? Snacka om vad spelade. Det är fan bedrövligt. Ja, det är min. Skäms han med fan. Ja. Så jävla efterblivet som man inte bor. Nej, det där går ju bort alltså. Ja. Och den här... det ledde ju till att Emil Maurice, han tvingades av Hitler att avsluta den här affären då, och han avskedades från Hitlers personliga tjänst 28 då, men fick fortsätta att vara medlem i SS då. När SS omorganiserades och utvidgades då 32 inför den här arresteringsprocessen blev Maurice en senior SS-officer och skulle
så småningom befordras till graden SS-Oberführer. Medan Maurice aldrig blev någon toppbefälhavare för SS, ja, han krediterades hans status i alla fall som SS-medlem nummer 2. Alltså. Det gjorde effektivt att han blev liksom en verklig grundare för den här organisationen. Och Heinrich Himmler, han, ja, som till slut skulle bli den som blev den erkända ledaren för SS, han var liksom en mycket, mycket lägre rankad medlem i det här sammanhanget. Ja. Ja. Och det här såg ju inte bra ut, för det här kom ju ut. Alltså, nej, det hände någon jävla cool grej alltså. I ett hemligt brev skrivet 31 alltså. I, eller jag vill säga 35. I augusti där. Då tvingade Hitler Himmler att göra ett undantag för Maurice där alltså, och hans bröder. Som informellt förklarades hedersarier. Ja, alltså det är fantastiska människor. De är både människor, judar och hedersarier. Ja, men alltså om vi nu tar ur det perspektivet. Menar folk på allvar att det skulle vara något svårt att göra sig av med de här nazisterna? Ja, det gör de ju på allvar. Alltså man kan säga så här, det här behovet av att hålla sig med de här polariseringskulisserna, det börjar faktiskt framstå som lite lätt löjeväckande. Lätt eljest, ja. Alltså han gjordes till hedersarier den här. Ja, med sitt judiska påbrå. Ja. Och judisk påbrå är liksom inte ens godkänt som en beskrivning eller någonting. Du kan möjligtvis vara uppväxt. Nej, jag har varit i Västerås en gång. Det kanske är någon klassning på det. Ja, men då är du västeråsare. Ja, på något vis. Har du varit det, så är du. Ja, men så också. Alltså. Så är det faktiskt. Nej, men man kan ju... Alltså, vad det gäller judar och sådär, liksom judisk påbrå då. Du kan möjligtvis ha vuxit upp i en judisk kultur. Fine. Ja, möjligt. Så långt kan jag sträcka mig liksom. Och det är en form av religiös kultur. Ja, absolut. Det är för någonting. Ja, ja. Och det får man ha, och det är liksom inga problem med det. Så det står bara en fritt liksom. Ja, men att hålla på utöver det som att det liksom var någon form av blodshistoria, va? Ja, och sen använder det. Det är ju lika korkat som Herman Lundborg och det här med rasbiologiska institutet. Ja, visst. Alltså det är ju helt jävla sinnigt. Alltså föra fram det sådana jävla argument i såg för någonting. Och om man börjar sätta det här i någon form av kontext då, om man tänker då tillbaka på Anna Nerbe-projektet som var då och de här grejerna och den här kringstrykan då Sven Hedin och som åkte och samlade kringstrykan. Ja, visst. Vet du. Det passande. Ja, jo, det kan man väl lugnt säga. Att, ja. Han var ju kompis då med Himmler. Mm. Beundrad stort, alltså var det Adolf Hitler också. Ja. Och sen kom man att säga då liksom att den här Jöken Lundborg då, som ändå tillhörde det som utgjorde förlagen till Kaiser Wilhelm-institutet och tyska rasbiologiska institutet där under Ernst Rudin. Ja, liksom att det inte hänger ihop. Men det är ju liksom bara hur dumt som helst alltså. Ja, så är det ju faktiskt. Det här är liksom lite speciellt. Det är mycket speciellt. Ja, är det får man nog fan säga speciellt. Alltså. Ja, som sagt. Ja, som sagt alltså. Det... Mm. Ja, det här med de här labben då. Det verkar ju tjurigt nu om det verkar vara lite som att gå smått där. Ja, men har de nu varskott att ett nytt pandemivirus skulle kunna göra entré runt den 20? Runt den 20, ja. Känns det inte lite aktuellt med Taiwan då på något vis? Det gör det. Absolut, faktiskt. Du tog ordet mumma om det. Men jo då. Känns det som att det ligger lite i pipen nästan? Det ligger i luften. Någonting är på gång. Love is in the air, va? Sjöng han John Paul Young, vad heter han? Det vet inte jag. Jo, det var jo, men det var popmusik, det kan jag inget. Ja. Det är ju lite sådär. Hörru, sen har vi då vår svenska militär. Alltså. Försvaret kan inte utesluta då ett väpnat angrepp mot Sverige. Och det äger nog sin riktighet. Alltså. Ja, visst. Och speciellt om man ser det ur perspektivet att det handlar inte om Ryssland. Nej, det är ju så. Nej, det handlar om något annat. Mm. Och det kan ju bli lite speciellt och inte minst för NATO. Oh ja. Om det är ett NATO-land som har kommit på att Sverige har lagt sig i landets inre angelägenheter, som till exempel i ett presidentval eller sådär. Mm.
Det skulle ju vara förargligt. För det, jag tror han skrev en exekutivorder och inkluderade viss telekominfrastrukturen där. Ja, men då kan jag bekräfta din tro. Ja, ja, då är det en fast religion. Ja, jajamän, så är det faktiskt. Nu har vi skapat en ny religion. Här går det undan. Ja, anti-deep state-religionen. Ja, nej, vad ska man säga om svenska försvaret? De stod där i sina gröna kläder och utesluter inte väpnat angrepp. Men de säger, ja, de säger då, men det är inte mycket B efteråt. Nej, det är det inte. Nej, det är rätt mycket B ändå. Det är rätt mycket B ändå, trots att de inte säger det. Ja. De vill alla framstå som A, men det är fan B rätt då. Ja. Men det är sagt också, för man säger att ja, men de måste ju ändå ha, de som motverkar djupa staten har nog inte missat att vi har ett svenskt försvar. Så det kan ju finnas snarare där inne som bidrar sin tid kanske. Ja. Vi får se. Ja, vi får se. Ja, ja. Europeiska tillsynsmyndigheter varnar för kryptotillgångar i dagens juridik. Och det här med krypto. Krypto är ju, som vi har sagt, under en övergångsperiod en bra grej, för det är en påtryckningsmedel så att säga. Bort från det som är centralbankskontrollerat. Men fortfarande är det ju så här att kryptovaluta utan telekominfrastruktur. Ja, eller andra valutor som du går och mäter kryptons värde på. Ja, till exempel. Pris, alltså, liksom. Ja. Ja, det blir ju lite löjligt. Det blir lite sådär. Ja, sådär. Alla ska inte säga, men det finns ju de som liksom bara skriker kryptovaluta och sen är det lösningen på allt. Men det är ju lite, det är vi lite har ström, grans. Vi har telekom, vi har skuldmättnad. Det är fint. Jo, men det är lite som alternativrörelsen. De har en fråga för näsan. Så det struntar med alla frågor. De brinner. Och hela prylen bygger på att man har ett helhetsgrepp. Ja. Liksom. De blir som experter. Sådana experter som uttalas i medierna. Så de kan lite eller mycket om någonting. Men väldigt lite om allting. Ja. Och det är ingen bra kombo. Nej, det är en värdelös kombo. Det är bättre att veta lite om det mesta och mycket. Ja, en mycket om lite. Ja. Och sen framförallt då veta också att man inte vet allt. Ja, det är en bra grej. Ja, för den då du anser att men det vet jag redan och det finns inget utrymme för någon ny kunskap. Det är helt jävla säkert. Ja, det kan man verkligen säga. Mm. Och avnazifieringen är som sagt en stor fråga för Putin. Och vad kan man ju faktiskt tänka sig? Ja, alltså jag tycker det. Jag lägger också stor vikt för den. Ja. Det gör jag faktiskt. För den jävla... och det är ju som jag sagt det för 100 000 år sedan ungefär. Att vilka blir det som står längst kvar här sist och ska försvara de här människorna som vill kalla sig för judar? Ja, det blir du och jag. Nej, det blir du. Jag drar till Mars. Det är Mars. Du drar också det. Ja, faktiskt. Det här är det här med människor och beteenden återigen. Alltså det kommer tillbaka till det rätt ofta. Eftersom det är liksom det enda som finns när du morrar det så man kommer tillbaka dit till sådär. Det är lite speciellt. Saudi och petrodollarn, det är en annan fråga som kommer upp här nu. Och där är ju kanske den mest intressanta saken. Det är det här med de här amerikanska statsobligationerna som Saudiarabien inte behöver redovisa innehav. Det innebär att då kan ju naturligtvis USA hålla på och köpa hur mycket olja som helst där utan att betala någonting för dem. Och sen kan man ju då helt enkelt kränga olja också för säkerhets skull. Varför bara ha förtjänst på ett sätt? Nej, för fan. Naturligtvis. Det var ju lite grann som det här med BAE då och den här Alia Mamma-fonden och banda med Sultan Margaret Thatcher som gjorde det här 1985 då. Och det var ju vid den här tiden när kreditavregleringen måste komma till stånd. Alltså man skulle ta bort då en massa begränsningar för kreditbildningen och det gick ut naturligtvis på att likviditetsförsörja. Är det något som låg? Ja, flygplanen, det amerikanska militären som är ute och spanar lite här. Kanske de som bryter min nätverksuppgift, för jag kommer inte ut på nätet ännu längre, men du är uppe så jag får kika på din dator. Min släppte nätet där och jag kommer inte upp igen. Vi älskar digital teknik, speciellt jag är oerhört förtjust i det. Ja, men vad ska vi säga, Joe Bidens succé med Saudiarabien, den är väl lite sådär va? Ja, man får väl säga från något gott.
Ja, men alltså, Saudi och USA, de har ju varit kompisar i evighet och evighet på de grunder de har varit med. Och nu, ja, men han har gjort det snabbt. Ja, men precis. Nästan lika snabbt som bin Salman, eller vad säger Mohammed bin Salman, han sekulariserar. Ja, precis, ja. Men det får vi inte höra något om. Man fick höra lite grann i början så att det gick bra för tjejerna när de fick köra bil och så, men jag har inte sett någonting på evighet. Och så finns ju det där Saudi Ericsson. Saudi Ericsson finns. Mm. Saudi Ericsson finns. Ja. Det finns andra Ericsson också i kombination med... Ja, det finns visst i Ukraina också. Ja. Ja, det är det faktiskt. Ja. Tänk om du pratar om det, att telekom spelar en roll. Ja, jag märker det. ABB finns ju där, det vet vi ju. Ja, ABB finns där. Mm. Undrar vad som hände egentligen när Swedbank la ner där. Ja. Kanske det var i säcken när det kom på sig det här. Nej, tror du det? Nej, det bara blev så, tror jag. Liksom. Ja. Det var någon som hade lite tur där. Eftersom en annan hade lite otur. Ja. Så jämnar det ut sig liksom. Så jämnar det ut sig. Ja. Det är därför alla svenskar är glada när det går dåligt för alla andra. Känner de sig lite. Ja, visst. Det är därför man säger så här i Sverige. Skadeglädje är den enda sanna glädjen. Ja, det är fantastiskt. Ja, det där är fan ett uttryck som... Det där bör man det är svensken. Oerhört svenskt. Ja. Jag menar, om det... Charmerande. Ja, charmerande som fan. Som fan alltså. Ja, men ärligt, om det skulle vara sant. Skadeglädje är den enda sanna glädjen. Ja, men då får vi en värld som inte jag har lust att leva med. Ja, men... Ja, du får ju alltid gå runt över. Ja. Alla går runt för att skada andra, för alla vill känna glädje. Liksom. Ja. Fan, vad kul. Nu vill internationella samfundet då, flera stycken, alltså då, lite större länder kan man säga, så som Kina och Indien och de här, de är lite intresserade av de här biovapenförehavandena som USA tydligen är inblandade i på bred front. För på något vis så har väl de en förståelse för att det kanske inte är enbart den egna amerikanska befolkningen som ska, så att säga, få utstå vedermödorna för de här vapnen då. Precis, alltså. Kanske tänker att de sitter lite märket där. Speciellt om de har tjafsat med USA kanske. Så kan det nog vara. Så kan det nog vara, ja. Precis. Och jag vet inte. Någonstans så började ju USA den här historien med de här kemiska och biologiska vapnen då i Vietnam och på koreanska halvön och såna här grejer. Så, eller ja, man kan ju till och med första världskriget naturligtvis. Ja, men man kan väl säga att då var det mest liksom en tysk grej, det här med senapsgas och såna grejer. Nu tror jag upp igen. Eller? Nej, anslutningen misslyckades. Jaha, sådär. Ja, jag vet inte. I alla fall. Det är ju märkligt det här alltså. Och kanske det, man skulle ta hänsyn till då halva jordens befolkning i det sammanhanget. Jag vet inte. Kan ju tycka faktiskt lite grann. Så. Ja. Det kan ju vara så. Ja. Jaha, jag vill att västerländska människor ska höra mig också. Mm. Ni får ihärdigt höra att era nuvarande svårigheter är resultatet av Rysslands fientliga handlingar. Och att ni måste betala ur egen ficka för ansträngningarna att motverka det påstådda ryska hotet. Allt detta är lögn. Säger Vladimir Putin. Stor lögnan Putin. Det är inte klokt alltså. Nej. Men det är ju så lögnare gör. Liksom. Man har de projicerar ute på andra hela tiden. Det är så du känner igen, det är så du ser. Han tar ju upp det här med de här kemlabben hyfsat naturliga skäl skulle man väl kunna säga. Ja. Ja, från början fanns det ju inga sådana där labb och nu är det ju ingen diskussion om det. Den är ju så att säga överspelad. Det är liksom Joe Biden och de där stålarna liksom, som man inte hade fått alls. Och sen hade fått dem så hade han sålt då, men så visade det att han inte hade sålt liksom, och var värderad då till en väldigt liten summa i förhållande till vad det kanske egentligen borde vara värderat och så vidare. Men de här grejerna är naturligtvis anledningen till att det nu pågår en rättsprocess mot Hunter Biden i de här frågorna. Och då kommer det bli otroligt svårt, som jag har sagt tidigare då, att för underrättelseporslinet att vidmakthålla sina teser då med någon som helst trovärdighet, utan han är så att säga stekt. Ja, alltså runt så ligger ingenting. Nej, precis alltså.
Det... Och dessutom visade det sig då att man har hållit på med genomen till de här ja, coronavirus och antrax och kolera och så vidare. Det är ju hela baletten där va? Ja. Det är trevligt. Mycket trevligt helt enkelt. Humanitärt. Liksom. Ja, men en skön soppa liksom. Ja, men så är det. Det är bara att tugga i sig och sälja. Ja, precis. Ja, nej, det... ja, och i Ukraina så är det ju som det är. Vad proletären skrev en artikel 2015 som var... rätt. Som är läsvärd än. Ja, men precis. Alltså. Och det här är det ju liksom klart varför Carl Bildt blir hederssänderbud där. Alltså, som man blev då efter Majdan. Ja. Och man får ju liksom vara lite smått svenskt efterbliven alltså. Om man inte lyckas få ihop det här pusslet snart. Och se det för vad det är alltså. Ja. Det är inte så... Och vem som finansierar dem, men... Och vem som ligger bakom vad och så vidare i det här. Men fortfarande är det ju så internationellt att man tar inte gärna i den här pilsen med kraftförsörjningen och telekommen riktigt än. Alltså. Nej, och lika fullt är det ju så här att man kan ju inte ge sig på den djupa staten utan att ta kontroll över det här. Det är ju helt självklart alltså. Det går ju liksom inte. Det är prio ett. Jag har ju varit lite återhållsamma i uttryck när vi har kommenterade det där och sagt liksom att man kanske hade planerat det här tidigare och så vidare, men nu kan vi väl så att säga ta bladet från munnen och säga så där, vad för fan, ingen kan väl vara så jävla dum liksom, och kryptomupparna måste ju för fan haja till här nu alltså, utan ström så är krypto vadå? Mm. Ja. Det är ju liksom utan telekom och man ska säga så här, ta bort alla de där grejerna bara så ska vi se, då är det kinetisk militärverksamhet. Då växer så att säga den procentandelen. Ja, men eller så, percentilen ja, det gör det. Av det moderna kriget. Ja, det gör det. Då blir det liksom inte mycket kvar för det andra. Ja. Nej. Så är det. Tar man bort dem bara, då är det ju så. Mm. Ja. Då blir 5% plötsligt 100%. Ja, det blir ju lite det. Ja. Sådär. Och ja, man ska väl säga så här, alltså att det kommer ju rätt tråkiga tider för rätt många av den politiska adeln. Alltså det går inte att komma undan nu. De har ju haft fingrarna i internationellt på ett sätt som inte exakt kan ha baserat obemärkt. Nej. Och det är väl närmast frågan om i vilken omfattning de spelar med i det här opinionsbildningsspelet. Det är ju där någonstans man får mäta. Och hur mycket de har sålt ut. Mm. Exakt så. Och att de har sålt ut, ja, det kan du ju det fan på. För de tänker rädda sin egen röv. De tänker inte offra sig för andra. Nej, det är inte deras modell. Nej, det är inte det. Det är liksom ingen svensk. Det är någonting som de aldrig har gjort och de tänker inte göra det här. Nej, men de är liksom, svenskar är som ett gäng strykarkatter liksom. De stryker runt liksom och tänker på sitt. Mm. De har liksom inget annat. Äter gärna oss vad det verkar. Ja, lite så också. Mm. Jaha, och men som sagt, det är ju där till att hålla sig till vad Husse har sagt ska gälla då. Och då gäller det ju naturligtvis för Husse då att inte ge sken av att det är någon annan som håller i en ett hårt halsband runt halsen på honom själv. Men jag undrar ju om inte de som står under Husse bara fundera på om inte Husse också har ett halsband. Jo, det måste de göra vid det här. Men det spelar ju liksom ingen roll. Nej, det är för långt gånget liksom. Det... Ja. Det är alldeles förskräckligt. Det är ingen som hade föreställt sig att vi skulle sitta med en krigssituation här. Och orden kommer från Carl Henrik Svanberg. Han som bryr sig om the little people. Ja, men exakt alltså. Ja. Den gamle snedseglan. Industrimannen som är lika chockad som alla andra över det som nu sker i Ukraina. Och vi tänker genast på A-aktier och såna här grejer som man helt plötsligt börjar göra sig av med. Mm. Det systemet inom investorsfären. Mm. Ja, och sen börjar folk åka ur styrelserna. Ja. Och har man inga A-aktier och inga styrelseplatser så är det ju som det är. Liksom. Ja, i hög grad faktiskt. Då har man ju så att säga nivellerat lite där alltså. Ja. Ja, man hade lagt beslag på alla B-aktier då, men det var någon som tänkte att det skulle de inte, så det blev så var det inte blivit. Då kom den där BlackRock in i bilden också. Mm. Ja. Ja, vad ska vi säga om Carl Henrik och hans idéer här? Det är väl inte så där jättemycket här, och han tycker ju det är förfärligt det här och helt vansinnigt då att ryssarna förstatligar
Eller hotar med förstatliga. Jag tror fan, det är han ju ärkekapitalist. Ja. Ja, så det. Men jag vet inte om det är... Vad är det som hindrar? Och om det dessutom är så att det är Volvo då, till exempel, som han pratar om nu. Mm. Så finns det väl kineser inblandade i roll och så lite... Vad jag har förstått så gör det, ja. Så, ja. Ja. Mm. Så det blir ju liksom inte så mycket att välja på där då. Nej. Men ändå säger ju Carl Petter Thorvaldsson, du vet. Han, ja. Han säger ju så här liksom att... Eller ja, han tar fasta på hur de svenska och europeiska banden stärks västerut här nu. Ta bara det fördjupade samarbetet mellan EU och USA och Storbritannien. Det som har hänt på några veckor. Och så fortsätter han. Det är något jag tror att när kriget en gång slutar, då har vi lärt oss att den transatlantiska kopplingen är oerhört viktig för balansen i världen. Ja, jo då, det är det med så sätt. Och det är väl också därför att för att den är så viktig för balansen i världen så ska den nog inte ha lite extra vikt. Nej, precis. Så kan man ju säga. Så kan man ju säga. Ja. Nej, men det är väl inte egentligen så mycket ord om det där med... Nej, och han har ju rätt. Det är länge sedan nu jag såg NATO så eniga som de är. Det blir fan inga NATO-trupper i Ukraina. Och nej, de har verkligen men så mycket har de gjort. Så mycket har de säkert förstått. Alltså, så att det kan vara så. Ja, det kan trots vara så. Att de har en chef som heter Stoltenberg. Ja. Det är liksom som det är. Mm. Ett riktigt tokigt drag och hota med det där i alla fall, tycker då Svanberg. Och, ja, vad ska man säga? Vad ska han annars säga i det här då? Jag tycker han ska ringa residenten i USA och fråga om han inte kan förlåna gräsmattan en gång till. Ja. Mm. Det är ju för fan... Ja, ett riktigt tokigt. Det behöver folk få reda på vad han tycker. Han bryr sig om små människor. Om the little people. Ja, precis alltså. Ja, människohandel med kvinnor och barn från Ukraina, larmet då här. Och de många som kommer hit då, sägs enligt... MSM då, så lär det vara då, kvinnor och barn. Och så kommer det fram då i samband med det att det här, ja, det pågår en del prostitution. Och det var ju visst en sån här Arlie Burke-båt. Ja. Ja, nu kommer jag inte ihåg vad hon heter. Men det var inte John McCain och det var inte den här andra heller. Utan den amerikanska tredje, flottan i alla fall. Ja, en jagare då. En är i Stockholm. Mm. Och de ägnar sig åt könshandel. Det påstås, det är media i alla fall. Ja, direkt alltså. Ja, visst. De hann inte mer än sätta fötterna på kajen. Han knappt kan ställa en förspringet liksom. Han alltså, de landade och köpte ukrainska luder liksom. De lyckas leta upp de ukrainska luder. Ja, liksom. Ja, visst, absolut. Ja, det... De kanske hade liksom en sån kontaktväg inom flottan liksom. Och etablerade genom den djupa staten så. Alltså, och sen var det luderbilder förstås. Ja. Och utpressning. Nej, men alltså, sådana där båtar, de har ju massa vapensystem och grejer. Ja, men sånt det hände Joe Biden, att alla kände någon som höll på med att bli sexutpressad eller sådär, eller sexutpressat. Han sa det. Så är det säkert. Alltså, det tror jag. Men alla brukar inte gå och tala om det. Nej, det är mörkertal. Det är liksom så. Så det är nog riktigt alltså. Mm. Och ja, det är klart att ska man ha lite hållisar på folk sådär, så varför inte? Ja, man vet ju inte. Det skulle kunna vara satt i system. Det skulle det kunna vara, faktiskt. Hålla folk lite lydiga. Mm-hmm. Men det är ju också lite, jag kan förstå liksom folk som skäms för sina sexuella läggningar och de gillar små barn och sånt där. Men jag menar, om du är homosexuell eller bisexuell, vadå då? Vad är kämret liksom? Ja. Men ändå är det många än idag då liksom, de döljer det där för de skäms för det där. Ja, precis. Det är alltså konstigt. Ja, vi kommer ju till han också där så småningom. Ja. Ja, en annan som sitter i den sitsen också lite illa Graham då. Ja. Det är lite... Ja. Som sagt, nu det tar för man dem upp trycket i alla fall och... ett livesamtal mellan Donald Trump och Vladimir Putin på Truth Social skulle ju faktiskt redan nu vara hyfsat förlösande, och vi får nog räkna med ytterligare
ytterligare lite så upptrappning innan dess först. Så kan, det är nog bra. Men man kan tänka sig så här, Taiwan-prylen måste ju gå ur först. Ja, det kan man. Ja, men den verkar ju å andra sidan, om det nu är så att man tänkte släppa det här den 20:e och samma uppsättning då finns i Taiwan, så får man nog räkna med att Taiwan-frågan är liksom någonting som, ja, det står verkligen för dörren alltså. Ja. Även ur det perspektivet. Det gör det. Ja. Helt klart. Och sen kommer ju det här bakifrån då, sitt utvecklingen i USA kring det här presidentvalet 2020. Mm. Det måste ju liksom vara klart till stora delar innan valet, nu mellanvalet alltså, 2022, alltså som går i november. Så är det. Då måste ju mycket av det här vara så att säga i säck. Mm. Ja, ja, sådär. Och president Trump då, han, ja, Donald Trump då, men han kallas för president fortfarande. Jo, det är ju, det är alla säger gamla till då nu att nu ser ni till att göra rätt här. Ja, på alltså, en gång. Republikaner. Ja. Alltså republikaner in name only. Så. Och det är ju lite sådär, det drar ju upp på där nu. Och det kommer ju samtidigt som det här andra kommer. Det verkar ju liksom som att Man siktar liksom på samma mål här nu. De kommer in från olika vinklar bara. Och det konvergerar, som vi vackert brukar säga då. Och så har vi ju då Hunter igen då här. Och det blir ju mycket sådär. Och, ja, så Hunter bubblar på. Och där kan vi ju liksom konstatera någonstans att det här förflutna som familjen Biden har här, det kommer i kapp nu. Mm. Och det går inte att göra någonting åt den saken. Det är... Nu knackar det på dörren. Jag tror fan inte mina ögon alltså. Det är väl hotellställningen. Ja, det går... Nej! Det är helt otroligt alltså, man tror. Ja. Ja. Sådär. Ja, det var som det var med den saken. Det är så på resande fot. Ja, alltså Hunter Biden är ju en riktig, ett riktigt sänke i det här. Och den här med, och nu är en datorn som sagt, den är ju konfirmerad då. Mm. Till existensen och innehållet. Ja, och det blir ju sådär alltså. Man förväntar sig alltså åtal nu. Och ja. Ja. Och sen är det lite trevligt också, eller trevligt fel ordet, men just bara, han gjorde ju någon tjej på smällen för några år sedan. Ja, och det var ett jävla tjafs. Det där gick ju så långt så det blev DNA-test. Så det är ingen snack om saken alltså. Han är ju farsa. Ja. Och hans pappa och mamma i sin tur, Jill och Joe då, vägrar acceptera detta tydligen. Det ser ju jävligt tjusigt ut liksom. Det är ju presidentiskt. Ja, presidentiskt, vad fan med ordet. Ja, presidentiellt kanske. Ja, absolut. Det var, ja, det är ju... Ja. Vad ska man säga? Härliga människor. Ja, men lite så. Mm. Jag tycker att det är lite tragiskt faktiskt. Jaha, det är en fantastisk tid i alla fall vi lever i. Och ni ska ett stort tack för allt ni gör. Och så ska ni tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni... fördjupare på karlnorberg.se. Tack för att ni följer Telegram-tjänsten. Ja, sådär. Mm. Och ja. På tal om härliga människor. Wolfgang Hansson. Ja, precis alltså. Ja, det är en fantastisk tid du lever i som sagt. Och ser den djupa staten ofrivilligt medverka till sin egen undergång. Den verkligen vittrar sönder så här framför ögonen på oss. Ja. Det är, så det lämnar faktiskt inte så mycket övrigt att önska. Det är ju fantastiskt. Och samtidigt är det ju så att vi ska nog inte önska oss för mycket på en gång om vi säger så. Det är bra om vi håller lite lagom tack på det här. Va? Så folk hinner... Ja, så för mycket, för snabbt blir kaos. Ja, nej, det där är... Så, liksom. Och vad Wolfgang Hansson skriver om då, faran med att Biden pekar ut Putin som krigsförbrytare, och överlag så kan man väl säga att Wolfgang Hansson har ju sällan författat några mera intellektuellt behjärtansvärda alls. Utan det har ju det är lite andefattigt skulle man kunna säga. Så vad ont han har gjort egentligen i livet tidigare. Och hamna i den här situationen då. Det är ju visserligen en tragedi i sig då. Jo. Men man får ju se det här i termer av att all förändring för Wolfgang måste ju faktiskt bli lite bättre alltså. Ja, man kan tycka det.
man kan tycka det alltså. Ja. Och nu, ja. Ja, sådär alltså. Jag knackade på dörren igen. Jag tror att det där liknar fan ingenting. Alltså, det är så jävla korkat. Alltså, nej, vi är upptagna. Ja, det är inte lätt för dem att hitta. Vi kunde ju faktiskt hängt upp en jävla skylt på dörren. Ja, det kunde vi ha gjort, om vi hade hittat dem. Ja, jag letade aldrig så. Men jag gjorde det. Okay. Men jag gubblet ju ändå senare. Då gills det. Nej, det gör jag inte. Alltså, ja, ja. Så är det. Ja, ja. Det är, ja. När han håller på med krigsanalys i alla fall för Wolfgang Hansson, så är det ju vad det är. Liksom. Ja, ja, ja. Det är bara bedrug. Ja. Och jag undrar om det var Wolfgang någonting som skrev också, det kan vara någon annan spelare, men liksom skrev liksom att det är så oerhört få andra länder som håller med Putin. Men det är inte alls det. Det är en jävla massa länder som håller med Putin. Och de är rätt stora. Och det, ja, och det är framförallt, även om de håller med, så säger de inte att Putin gör fel i alla fall. Nej. Och jag men det är Wolf, rätt Wolf, stort. Ja, men Wolf verkar missa det helt och hållet. Men det inte, där är konstigt. Ja, jag vet inte vad han har för jävla internet alltså. Nej, det är väl rysskontrollerat så inte han får läsa allt han vill läsa. Ja, i sak finns det ingen att invända mot Bidens karaktärisering av Putin. Men ja, men det här med att kalla liksom honom för krigsförbrytare då. Det är liksom första tal på länge. Det, ja. Ja. Det får man väl göra så. Du får väl kalla folk för vad du vill så. Men då måste du också anföra en grund till varför du gör detta. Liksom. Mm. En faktisk grund. Där. Ja. Annars kan du lika väl bara knipa igen. Ja, men lite så. Ja, men ja. Folk får väl kalla mig precis vad de vill. Men de måste fan anföra grunden till varför de kallar mig det. Ja. Det är inte svårare än så. Nej. Men det kan de aldrig. Det är jävla svårt. Det är helt otroligt alltså. Ja. Ja. Senast i raden av fruktansvärda övergrepp är bombningen av en teater som då inte var någon bombning av teater och så. Ja, vad ska man säga? Ja, vi kan säga att det är det som han refererar till. Det handlar ju om staden Mariupol heter den. Ja. Och där finns alltså en bataljon som är nazistisk. Ja. Där har de en stark fäste. Alltså. Ja. Nej, Ass, vad heter han? Assov, ja. Och det är ju som det är bara. Ja. Det är liksom... Ja, enligt Wolfgang så finns det nog ingen Assov och nazister i Ukraina i alla fall. Nej, det är väl så. Alltså. Jag har aldrig sett han nämna det minst. Mm. Han kanske är bara på Expo. Ja, kanske. Du, och sen är det en annan detalj här med de reguljära förbanden. Mm. Hur går det för dem? Vem har svårt emot de svenska vapnen? Ja, bra fråga. Ja. Jättebra fråga. Ja. Och nu skulle de användas av... Ja, de lär ju hamna borta i Donbass och... Ja. Ja, så är det. Konstigt. Det finns många sätt att beväpna styrkor på. Mm. Ja, men förr i tiden så skickade de ner liksom vapen med fallskärm och sånt när de var i Mellanöstern. Och så ja, Syrien där. Ja. Och han har ju fel liksom jämt. Ja, det var konstigt. Ja. Men nu hamnar de rätt, vad det verkar. Ja, ja. Det är jättebra. Och på tal om Syd, det var lite roligt. Han, den är, jag vet inte vilken ministerpost han har nu, men vår kära Damberg, även kallad Vulvan då. Han uttryckte här då att det var ju Putins krig här i Ukraina och så, men och, ja, det handlar om flyktingar och så. Men han hänvisade även då... Jag tror jag ska kalla för Venusberg. Nej, fan, det är för lätt att förstå. Man måste säga bara Venus, Mr. Venus. Men grejen är att han hänvisade även till Syrien och de syriska flyktingarna som blev av det, som Putins krig. Ja. Våra kära Wolfa alltså. Det, ja. Ja, jag bara väntar på att han ska liksom påstå att det var Putin som invaderade Jugoslavien också och sprängde dem med bitar åt helvete. Liksom. Ja, alltså. Ja, det är så jävla hjärndött nu så. Ja, men det är väl lite åt det hållet kanske. Uh-huh. Och ja, jag vet inte vad det är. Alltså, att man inte ser det här för vad det är snart. Det är ju liksom, det är nästan någon tecken på att de får vara psykisk ohälsa. Ja, men eller så är det tecken helt enkelt på att du lyssnar enbart på svensk media helt enkelt. Va? Det, men även om du gör det så borde man liksom nu börja, vad fan det är. Det luktar, det är konstigt. Ja. Men jag vet inte, alltså det är ju upp för var och en att hantera. Jag vet inte vad jag ska... Mm. Det är där för folk... Ja, internationella brottmålsdomstolen i Haag är ju ett fint tillhåll.
Och, det kan du tro. Det kan man säga, ja, precis alltså. Och de beordrade igår i ett preliminärt utslag Ryssland att omedelbart upphöra med kriget i Ukraina. Ja, men då så. Då så. Då så. Precis. Bort. Exakt. Exakt alltså. Ja, men vi snackar ändå en internationell brottmålsdomstol. Oj, vad fint. Ja, ja, precis. Nej, de har ju varit jätteduktiga. Ja, ja, ja. De har ju verkligen, det har bara blivit bättre. Ja, faktiskt. Sen de inrättade så har det bara blivit bättre och bättre. Det har på något vis gått den djupa staten emot hela tiden. Ja, men så. Allt mer. Ja, ja. Så kan man säga. Det kan man säga om man inte vill säga sanningen. Så är det. Ja. Eller om man vill vara lite bakvänd. Ja. Sådär alltså. Sen är ju också liksom fan, här Wolfgang då liksom, de går in på, men han skriver sig, när kriget går in på sin fjärde vecka och Ryssland fortfarande bara intagit en enda större stad, Cherson i södra Ukraina. Ja, men tänk om målet aldrig var att inta några jävla städer då. Har du tänkt på det, Wuffy lille? Ja. Det skulle ju också den här domstolen då är både stark och tydlig och har FNs tyngd bakom sig, säger då Wolfgang. Ja, men eftersom det enda sättet att straffa Ryssland är via sanktioner beslutade av FNs säkerhetsråd där Ryssland har vetorätt, kommer i praktiken inget att hända. Nej. Så mycket så, med den tyngden. Vilken jävla tyngd. Idiot liksom. Ja. Annat än att Ryssland kommer att bli ännu mer isolerat i det internationella umgänget. Och bara det liksom, att men om man säger så här, med den auran och den karisman som en sån människa som Wolfgang har, kommer med idéer om liksom att, ja, men han får ju för fan vara glad att han inte får gå med sån här spetälskskylt på sig, ja, hela tiden. Ja, och om han får hållas, ja, då kommer vi alla svenskar få gå med en sån. Ja, vi kommer gå runt med en jävla klocka och skrika oren när vi kommer, ja, liksom, så folk kan flytta på sig. Ja. Och det är tydligt att västvärldens sanktioner börjar bita rejält, säger Wolfgang då. När president Putin igår framträdde för första gången på flera dagar var det mellan raderna i hans tal tydligt att han förberedde det ryska folket på att de måste göra uppoffringar. Han hävdade dessutom lögnaktigt att sanktionerna hade införts även utan invasionen av Ukraina. Ett sätt att försvara kriget. Ja, han anklagar väst för att genomföra ett ekonomiskt blixtkrig ämnat att förvärra livet för miljontals ryssar. Alltså, han kanske menar att man från västs sida försöker destabilisera det här, till exempel genom NGO-rörelser eller sådana där. Ja, jag vet inte. Navalny-typer och sådär. Ja, just det. Nej, jag vet inte. Det är klart alltså. Det är en gigantisk felkalkyl i alla fall, tycker du. Ja. Och Putin har förlorat propagandakriget stort mot Zelensky. Ja, ja, visst, säkert. Det är ju fantastiskt motgång, alltså. Jävla bra, alltså. Ja, alltså jag är inte helt säker på att han överhuvudtaget skriver det här själv, alltså. Någon gör det åt honom, så här. Det här kommer med slutet är lite sådär extra wolfiskt. Ja, men det finns också en risk att exempelvis de publika utpekandena av Putin som en krigsförbrytare får motsatt verkan. Om Putin inte känner att det finns en utväg för honom personligen och en väg tillbaka för Ryssland, är risken att han bara kör på med kriget eftersom han ändå inte har någonting att tjäna på en fredlig lösning. Ja, men det var Wolfgang. Jag menar, har du inte något att tjäna på det så finns det ju ingen. Det är svårt för att inte säga omöjligt att veta hur en allt mer pressad Putin kommer agera. Bara om han heter Wolfgang Hansson. Ja. Eller är svensk. Vi är ju rätt många i det här landet nu som faktiskt förstår vad det är som händer och så vidare. Ja, och då blir det sensationellt överraskande, för då kommer då Stoltenberg då. Och han har minst en idé om allt här. Så, ja. Det finns inga länder som står närmare NATO än vad Sverige och Finland gör. Därför skulle det gå snabbare för länderna att gå med i försvarsalliansen då. Yeah. Än vad det gjort för andra länder som nyligen ansökt. Fan vad bra vi är. Ja, men gäller. Vi är ett föredöme. Vi vet att Sverige och Finland möter NATO standard både politiskt och militärt, säger Jens Stoltenberg under en pressträff i onsdags då, i förrgår. Ja, det är ju inte ofta jag håller med. Alltså, men jag får, ja, visst. Ja, visst. De har ju höjt nu till 2%. Ja, passande nog. För säkerhet, alltså. Ja,
Jag kan inte säga hur lång tid det kommer att ta. Alltså, det har han ju redan gjort. Det kan gå över natten, sa han för en vecka sedan. Men ja, han kanske har fått kalla fötter. Men det kan gå snabbt. Alltså, förutsatt att de vill. Alltså. Mm. Jag är trygg med att vi kommer med, heter det. Trygg i att, heter det också dessutom. Mm. Ja, vi kommer att hitta sätt att hantera den situationen. Men jag vill inte gå in på hur vi skulle göra det mer exakt, säger han då. Ja, det låter i alla fall som de är på G lite. Ja, absolut. Ja. Jag kan fan inte vänta. Jag trodde aldrig jag skulle vara för ett svenskt medel. Nej, kom igen nu. Det trodde man inte för några år sedan att man skulle sitta. Ja, det kan jag hålla med om. Alltså. Det kan jag faktiskt hålla med om. Alltså. Det trodde jag aldrig. Ah, jävla tjusigt. Alltså, det är tjusigt. Ja, shit alltså. Det kommer att bli något det alltså. Mm. Ja. Och sen då kommer Bill Browder ovanpå allting. Ja, så säkert. Och där kan vi ju konstatera efter den här senaste litanian då i Svenska Dagbladet. Mm. Nej, det är ju vad det är. Och alltså, det där är jävlar mig speciellt så det räcker alltså. Ja. Och han är bedrövad nu alltså. Och ja, nu är det tillräckligt dumt för att till och med en svensk ska klara av och se det uppenbara framför näsan. Alltså resa sig upp och sluta bete sig som en strykrädd hund alltså. Mm. Och Bill Browder, han är verkligen, ja, det var han som gjorde anmälningen mot Swedbank också kan vi säga. Ja, sådär. Och Bill Browder har alltså haft ett hyfsat snävt halsband alltså. Det har han haft alltså. Under en rätt lång tid alltså. Han är förtvivlad över att Storbritannien, Europa och andra länder genom åren inte agerat för att visa Putin att de menar allvar. Jag har under en 10-årsperiod bett regeringarna att vara tuffa mot Ryssland, men jag har gått in i en vägg eftersom man inte har velat strypa flödet av ryska pengar eller inte velat provocera Putin på något sätt, säger han då. Amerikanen då. Ja, vad ska man säga? Han är bosatt i London. Ja, och han har haft någonting som heter Hermitage Foundation då. Ja. Hermitagefonden alltså. Ja. Och den har plundrat Ryssland på en hel del. Och så hade han en revisor, det är inte någon jävla advokat. Eller nej, och det står i artikeln här. Och det är oftast, det står när det skrivs om den att han var advokat. Det är, så är det inte, han var revisor. Ja, och han visste ju vad. Och han var ju så att säga den ryska statens kronvittne mot Browder. Ja. Så därför tog ryssarna livet av. Ja, så jävla järnlöst. Ja, nej men eller hur. Helt otroligt. Ja. Nej, men lite så alltså. Och om vi hade visat Putin att väst hade ryggrad då, hade han antagligen gjort annorlunda i Ukraina, säger då Bill Browder. Och ja, kanske det kanske. Ja, tror att Putin är handfallen över väst enande den här gången? Ja, såklart. Vi har aldrig tidigare gett honom ett hårt svar. Han har ju till exempel inte gjort något för att skydda centralbankens tillgångar. Och det kan vi väl ta upp på en gång, för vi hade ju diskuterat det här med Nabolina. Ja. Och frågan är alltså, hon har ju suttit sedan 13 och vi har ju sagt att det kommer bli en klar indikation på att det något ska hända när Nabolina får sparken. Men frågan är ju alltså, då hade när vi började, det var ju många år sedan, det var väl ungefär när hon tillträdde så vi började liksom att... Men det kan ju ha varit så att hon var ju alltså en... Ja, hon ska ju få förlängt nu. Ja, det verkar ju så. Och frågan är ju alltså att planeringen ligger ju, och om man drar det ännu längre bak i tiden och tittar då när man gör planeringen för Syrien-grejen då, när Qasem Soleimani är i Moskva, så är ju det där, ja, 10-11 någonstans. Så det har ju liksom planlagts nå in i helvete länge liksom. Och då har man ju förstått då hur, så att säga, den här... kolvätesituationen ser ut alltså. Hon kanske är en bonnesad. Ja, men lite så, ja. Lite så. Precis. Så. Det kan ju vara så. Vi får se. Vi får se. Ja, hon är i alla fall inte, så vitt det går att tolka, så hon är inte gripen. Det har gripits lite folk nu senaste dagarna. Ja, eller sista 14 dagarna det ser ut som. Ja. Sådär, så att... Ja. Jag vet inte, kanske Putin liksom föreslår henne som fortsatt riksbankschef bara för att locka fram henne så han kan gripa henne. Ja, precis alltså. Fast det är väl hennes dubbelgångare där, va? Ja, men så är det nog. Hon är avrättad för att ha bortkontroll. Ja, precis. Ja. Så nu är det en dubbelgångare. Ja. Om det är någon som genom åren... Vi får inte säga så, folk kan tro det. Ja, okej. Om det är någon genom åren som har efterlyst sanktioner mot mäktiga kriminella ryssar är det just Bill Browder.
Jaha, ja, men ändå liksom. Mm. Hans kamp har gått så långt att han 2012 med hjälp av den republikanska senatorn John McCain, en hedersman. En hedersknyffel, ja. Det är verkligen den man ska referera. Lyckades få till stånd den amerikanska lagstiftningen, Magnitsky Act då, som nekar förövare som kränkt mänskliga rättigheter, inte bara Magnitsky-fallets inresetillstånd i USA alltså. De får även sina tillgångar frysta. Liknande lagar finns i en rad andra länder i väst nu. Som en konsekvens av det här som Bill Browder gjorde. Det blir bra gjort av honom. Ja, ja, himla. Mm. Ja, precis alltså. Ja, bakgrunden till hans kamp som Dagens Industri tidigare uppmärksammat är personlig. Bill Browder har varit under en period då den största utländska fondförvaltaren i Ryssland. Och så. Han startade sin ryska verksamhet Hermitage Capital alltså 96 tillsammans med den mytomspunna affärsmannen Edmund Safra. Mm. Till en början var presidenten Vladimir Putin som vid millenniumskiftet efterträtt Boris Jeltsin välvilligt inställd till Browder, och Bill Browder var även han positivt inställd till Putin. Putin hade inte en chans att göra någonting på den tiden, så det är ju rätt så självklart. Och här kommer vi väl in i den här grejen kan vi ju säga, för då är vi bak på 90-talet och vi tittar på den här alltså planeringshorisonten man har haft i de här sammanhangen, så kan vi ju konstatera då att redan under Jeltsin alltså. Och det hävdade ju följdriktigt också Gorbachev att det här var en statskupp. Mm. Och det var det ju. Men det var samtidigt som så att man gjorde ju inget från Jeltsins sida. Alltså det var ju, han förstod att han aldrig skulle ro det här i land alltså. Och vilka som etablerats under så lång tid. Ja. Alltså. Och vilka initierade den här statskuppen? Jo, det var ju då ja, Jeltsin och naturligtvis. Och sen var det Belarus och Ukraina. Ja. Det var de tre. Mm. Ja. Och det är liksom, ja, Jeltsin kommer få ett annat eftermäle i det här. Och det är, som vi brukar säga, det är jävla inte konstigt att han var full hela tiden. Nej, men helvete vad det var som var jobbigt. Om han har förstått mer än vad han kunde uttrycka, för ingen annan har förstått det. Nej, men det blir lätt att man tar sig en super eller två liksom, för vad fan orka med andra människor. Ja. Och man ska inte glömma då till sist och syvende så är det alltså Jeltsin som utser Putin. Mm. Mm. Och Putin är kvar än idag. Ja, precis alltså. Mm. Så, ja. Ja. Putin skulle ta Ryssland in i 2000-talet. Man trodde att han var en liberal demokrat, men Putin har utvecklats från att vara en osäker statschef till att bli en auktoritär ledare och nu en diktator. Det skiftet har skett i samband med att han har fått mer makt och pengar, säger Bill Browder, som själv aldrig träffat Putin personligen. Och det här måste man ju förstå när Svenska Dagbladet drar till med en sån grej. Alltså, det är ju inte Bill Browder som säger det ska ni säga. Eller det kanske han sa att de skulle skriva en låt. Det vet man inte heller. Ja. Makt korrumperar absolut. Makt korrumperar helt alltså. Han är inte galen. Men han har tappat alla hämningar. Ja, främst eftersom han är rädd att bli stoppad. På samma sätt som till exempel Belarus president Alexander Lukashenko nästan blev, skriver då Bill Browder. Det där nästan är ju som det är med den saken. Alltså. Och Browders situation i Ryssland vändes efter att den ryske presidenten gav sig på oljebolagets Yokos ägare Mikhail Chodorkovsky 2003. Chodorkovsky, som var landets rikaste man, hamnade i fängelse och Yokos förstatligades. Övriga oligarker som var oroliga går samma öde till möte som Chodorkovsky närmade sig Putin. Och Browder, som hade satt i system att avslöja korruption i bolagen, det är det som är gemensamt för honom och Navalny. Mm. Och precis som Navalny är under utredningar för just korruption och såna här grejer, och det han brukar åka dit för när han hamnar i fängelse mellan varven. Ja. Så är det ju liksom som det är det här. Mm. Det högsta i Europa. Ja, men lite grann sådär. Mm. Ja. Och Roman Abramovich gjordes guvernör i Tjutjen. Det vet inte jag vad det är för någonting, men det kanske finns ett sånt. Alltså. 2005, och gav statliga Gazprom, ja, 13 miljarder dollar för hans andel då i oljebolaget Sibnet. Och ja, jag vet inte.
Kan det vara så här att han har använt dem som spelbrickor? Nej. Nej, det tror jag. Nej. Skulle aldrig göra så. Alltså. Nej. Alltså, det är ju inte sportsligt. Liksom. Ja. Alltså, det... Bill Browder blev själv portad från Ryssland i november 2005 och han började i snabb takt sälja av de ryska innehaven i bland annat Gazprom, Sberbank och Lukoil och Surgut Neftegas. Som 2008 blev hans ryska advokat. Och så 2008 blev hans ryska advokat. Alltså. Ja. Sergej Magnitsky då. En 36-årig tvåbarnsfar dessutom. För till fängelse efter att ha avslöjat ett gigantiskt skattebedrägeri mot den ryska staten. Mm. Ja. Det stämmer ju. Mm. Men var det staten som gjorde det mot sig själv då menar han? Eller var... Ja, det är ju den slutsatsen. Det är så det står. Ja. Är det? Ja, jag vet inte. Den här Magnitsky och han avslöjade detta. Att ryska staten har blivit lurad på. Och därför tog ryska staten livet av. Och så står det också då, alltså du, ja, pengar som Browder hade betalat i samband med sina försäljningar hade gått till tungt kriminella personer. Ja, det var Browders pengar som det var det som... Men Browder, det står ju här också att Browder... Jag fattar inte det där liksom. Nej, alltså det är svårt att få ihop det här alltså på ett logiskt sätt. Till och med en svensk borde upptäcka att det här låter ju jättekonstigt. Ja. Vad ser stor? Tror de gör det? Nej. Det är ju ganska lång text också. Så det blir ju liksom per rad. Det är nästan så det hoppar 10% per rad. Men så slutar det alltså. Men alldeles i slutet här så står det då. Sedan dess då. Så har Bill Browder försökt att ge Magnitsky upprättelse. Genom att bekämpa korruption i Ryssland. Ja. Men kan jag igen nu som sagt, för nu ska vi se, han avslöjar korruption som ryska staten borde bli glad av att få reda på. Ja. Men, och därför är de ute efter honom. Ja. Så illa att han till och med tar livet av honom. Ja. Det är fan inte helt lätt att få ihop den historien i huvudet. Nej. Det är det inte. Nej. Men man kan ju ta det till nominellt värde, fast då är det ju faktiskt inte... Då är det inte Putin som är problemet med andra också, då är det Browder. Ja, så är det ju i så fall. Ja. Och han har bland annat spårat pengar från skattebedrägerier till cypriotiska banker då, även till Danske Bank, Nordea och Swedbank. Mm. Ja. Browder var en av huvudpersonerna i avslöjandet om penningtvätt i Danske Bank 2018 och ja, nu berättar han att han är i kontakt med regeringen i en rad olika länder alltså. Det är ju konstigt alltså. Det känns som att han liksom inte kan välja. Det känns verkligen som att han inte kan välja. Precis, alltså. Mm. Och så skrivs det, så inga det... svenska regeringar han pratar med, säger han då i alla fall. Nej, svenska regeringar... De var nästan fientliga då på något vis. Alltså. Ja, undrar varför det är så. Ja. Varför har de varit fientliga? Vill inte de ha det där? Liksom? Ja, man kan, om han nu är en sån förkämpe för korruptionsbekämpning. Alltså. Ja, visst. Det här, borde de vara jätteglada? Ja, det kan man ju tycka. Det här verkar ju vara fan en hedersman. Ju. Ja. Så varför... Ja, men han bekämpar... Visst, han bekämpar alla hans pengar som han säljer de här grejerna som han har roffat åt sig då till kriminella. Men det är det är inte så mycket hans fel. Nej, precis. Han har ingenting med det att göra. Nej, inte på det sättet. Så han känner dem inte så då. Nej, men precis. Alltså. Så då är det okej. Ja, det är konstigt i alla fall. Ja, det är det. Och nu vill han ha ännu fler sanktioner här. Och jag vet inte. Sådana här långa artiklar skriver de inte så ofta i Svenska Dagbladet faktiskt. Men det här är ju liksom en hel... En smärre bok för fan. Ja, det är det. Det är ju konstigt alltså. Och att man avslöjar det här på det här viset. Så egentligen kan man säga att nu är ju massmedia där de är. Är de i hög grad. Och då undrar jag med en ordning om de skriver det här nu. Hur kommer det sig att de skrev det där tidigare då, som de skrev då? Det blir ju en annan fråga, ja. Det är ju jättekonstigt. De kanske har förstått bättre nu. Ja, jag tycker det fortfarande det skulle vara en klassisk minnesvärd tidpunkt om de höll en livechat på. Ja. Det hade väl varit rätt. Ja. Och sen kommer ju alla medier få rättas efter det. Det är ju ingen som kommer, om de
träffas där och ja, om diskuterar. Om de, ja, och om, vad ska någon göra då då? Om Donald Trump och Putin sätts och pratar med varandra, ska media negligera det då och låtsas som det inte händer? Eller har man lycka till med det då? Ja, men eller hur? Det, ja, precis alltså. Ja. Och Kina kommer naturligtvis backa upp då Ryssland här säger. Det kommer de att göra. Det är ju liksom... Indien också. Ja, faktiskt. Ja, Sydafrika var ju... Men det var ju då faktiskt såg jag. Sydafrika fördömer absolut. De skyllde på NATO för ja. Det ja, för besväret i Ukraina. Ja, och väst har blod på sina händer säger Browder rätt så. Ja, det säger han också. Ja. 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 Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag vet inte heller faktiskt. Det där är... Ja, som sagt. Vad döljer sig i de här labben? Ja, det är ju... Patogener. Och vi kommer att få reda på ja, i detalj vad det kommer Ryssland att se ja, till. Det är precis bara så. Alltså. Det är bara så. Och dokument i dokument liksom. Ja. Det är... Och Sverige fortsätter att köpa gas. Ja. Och flygfotogen och så vidare från Ryssland. Ja, ja, hur ska vi annars kunna framställa stål? Ja, nej, jag vet inte heller alltså. Det är ju som det är. Och det var ju på tal om stor fan. Det var helt fantastiskt. Du lyckades ju sätta på tv när det går. Ja. Vilket är fruktansvärt alltså. Men hur som helst. Där blev vi upplyst om att världens mest värdefulla metall. Ja. Ja, vet du vad det är? Fossilfritt stål. Ja, så då. Utan kol alltså. Ja. Och kol eller stål utan kol. Ja, ja men lycka till med den också. Så här då. Jag vet ja. Inte. Det är... Det är, ja, väl, det är väl något med ordförståelsen kanske, så kan vi säga. Ja. Mm. Som sagt, det är mycket med det jordiska just nu. Väldigt så, ja. Jaha, den svenska ståljätten köper alltså rysk naturgas var det går. Ja, ja precis det, ja. Alltså. Ja. Och ja, och det tänker de inte sluta med. Nej, det var inte, låg inte först på agendan tydligen. Nej. De för en dialog med leverantörerna sen. Ja visst, men det får man hoppas att man gör. Man har en dialog med sina leverantörer faktiskt. Mm. Det, ja. Ja, det är liksom som det är bara. Mm. Kan man säga. Jaha. Det här är, sprider sig lite grann här med djupa staten faktiskt. Och ja, vad man säger. Men som sagt, de har inte det där riktiga... Nej, det har de. Alltså, det är bra, den där. Inte så alltså. Men jag menar, han fastnar ju liksom i lite Rothschild och lite... Ja, så men det är fine. Då har han ja. Kommit dit. Han får ta sig vidare också. Ja, precis. Alltså, man med ja. Det. Faktiskt. Det är bara så. Och sen var det en som delade ganska intressant. Det är 20 minuters klipp med en präst. Ja. Så som står i predikstolen och predikar då. Mm. Och det var så jävla bra så jag delade faktiskt själv utan att vara så spydig eller ironiskt. Han räknar upp, och som han säger själv i början, det här är öppna uppgifter, jag har hämtat det från Wikipedia. Och så kör han liksom alla jävla experiment och det är allt, ja, och, vad heter det, MK-Ultra och ja, massa sådana här medicinska experiment som CIA inte minst, ja visst absolut inte minst om då, va? 20 minuter liksom. Det var... En fantastiskt bra predikan faktiskt. Inte ett ord om Gud. Och i början och slutet kommer en liten sån där. Annars var det liksom 20 minuter med. Så här är det. Och så han menar ju det också då liksom att man måste känna till det. För du måste känna till din historia för att förstå vad som händer nu. Och det, så är det. Så är det. Ja. Och han säger det liksom. Han säger och säger så. Men jag kan min historia. Jag vet att de har ljugit förut. Ja. Skulle det kunna vara så att de ljuger igen? Nej. Jo, det tycker han att det kan man nog. Och jag menar, det är väl någon, alltså när det står präster i predikstolar och läser wikifakta om det som förr var konspirationsteorier. Ja. Ja, men då är det så. Då är det så. Då är det så. Då är Hunter Bidens ökända laptop from hell alltså konfirmerad som en... Ja, de sa ju att den fanns ju inte helt enkelt. Och de var bara hittepå och vad det var för någonting. Och det är New York Times som är tvungna att gå ut med det helt enkelt. Ja, visst. Och då är ju det... Då är det ju som det är då med den saken. Ja. Det är ju... Korruption. Den djupa staten. Det är liksom hela... Vad allting handlar om nu. Och ja... Många har ju... För att säga... Ja.
liksom en bild eller en vision av hur allting ska bli, eller hur de vill att det ska bli. Liksom. Mm, och där är ju så att säga lite grann det här att ja, men nu vet vi att vi måste ändra oss, annars kommer det inte att bli någon förändring. Mm. Ja, och så är det rätt många som kan göra det, och vi vet ju inte riktigt så. Alltså. Mm. Vi måste ju minnas vad det är vi ska sträva efter istället. Inte tänka mycket, lika mycket på vad det ska bli liksom. Nej. För då tar man med sig en hel del känslogrundande värderingar i bagaget och som man kanske inte har så lätt att släppa sen då. Jaha, här är det väl optik på hög nivå, det här med Beowulf Mining och Svinot och Littorin då. Så, men det är frågan det där också då om... Det där är ju så dumt alltså alltihopa. Det är så billigt liksom upplägg. Så jag vet inte fan alltså. Ja, alltså det enda man kan säga om det är det är ju betyget på den svenska befolkningens förståelse. Ja, men alltså Svinotto, han har ju trots allt och liksom... Ja, man får ju ändå liksom... Han har legat i. Ja, men man får ändå konstatera mer eller mindre att det är liksom en halvblåsare. Om inte helblåsare liksom. Ja, det är ju liksom... Det är blåstverkan. Ja, men... Det är rakt av liksom sådär. Så att jag vet inte heller där med med skatteparadisen och brevlådeföretagarna. Alltså det är så jävla upplagt så att det är lite Hunter Bidens dator över den där helt enkelt. Ja. Mm. Jag menar folk kommer ju för fan att fatta liksom att ja men vadå? Skulle inte vi få en massa liksom pengar här i Sverige då? Liksom? Mm. Alla tänkte på att de skulle få sin hacka liksom. Ja, men det där är konstigt. Men visst, det är optik på hög nivå. Men, det är... Eller det är inte så hög nivå, men det är optik. På svensk nivå, kan vi säga så. Fem myror är fler än fyra elefanter. Sant. Ja. Ja. Men de väger mindre. Ja, det gör de ju, i och för sig. Men de är fler. Ja. Ja. Ja, jag tänkte nästan be folk att de kan ju titta åtminstone om det de delar in på min sida kanske möjligtvis finns där i en upplaga eller två kanske, men när det börjar bli en 6-7 stycken så... Ja. Ja. Men därmed inte sagt att jag kan rensa själv sådär, så det är ingen fara. Sådär, alltså. Ja, AstraZeneca är beredd att lägga ner covid-vaccinplanerna i USA. Ja, de verkar inte känna sig välkomna. Nej, men det verkar ju också lite sådär problematiskt det där med AstraZeneca och Investor. Mm. Det verkar vara ett problem med det där om det visar sig att man haft fingrarna i då, till exempel då, terroristfinansiering. Ja. Vilket ju det innebär att hela den här bolagskoncernen sitter lite pyngligt till, skulle man kunna säga. Gammal. Ja. Men han säger ju så här då, chefen över vad han nu heter för AstraZeneca. Han säger, vi behöver inte propagera för det på platser som inte behövs eller önskas. Nej. Där vi inte behövs eller önskas. Nej. Han känner sig inte riktigt välkommen helt enkelt av någon anledning. Nej. Och det är liksom ingen idé att sätta stålar på det just nu, känner jag. Nej, det är... Han är inte så expansionssugen. Ja. Jaha, så var det där med schweiziska banker uppskattade för sin anonymitet. Och säkerhet gjorde en sällsynt uppskattning av ryska kunders innehav efter sanktionerna mot Moskva då. På grund av den militära operationen i Ukraina då. Och ja, det verkar ju liksom som att det bollas upp lite grann här nu för att det har någonting med Schweiz banker att göra också här. Det vill säga, Schweiz är ju inget land då som Muammar Gaddafi, så det är ett gangstergäng. Ja, tyckte han ju. Så var det. Mm. Och ja, han hade nog en poäng i det. Det kan man ju. Men det är ju lite intressant då när de släppte på pressen här, så då visar det sig att ja, det fanns mer ryska pengar där än till och med ryska staten, visste. Ja. Så ja, frågan är hur det här skadar Ryssland. Ja, det är konstigt. Det kan man fråga sig. Men det är ju bra att tänka till svensk-tyska bankerna. Ja. Det är ju inte ofta man får liksom anledning att lovprisa dem direkt. Nej, det är lite ovanligt. Ja, det är lite kul att de ger en chans. Mm. Du, den här svensken som... Det är ju en artikel alltså. Det där är ju konstigt alltså. Svenska Andreas Broman, ja, han åker till Ukraina. Och nu är han försvunnen. Och det poängteras väldigt, väldigt,
utförligt här att han vill ansluta till Azov-bataljonen. Den som ska så att säga avnazifieras. Eller som man sa i Syrien, den, till stora delar kommer den med andra ord kvarstanna på platsen. Så är det också. Ja, är det så jävla dum så åker dit nu på fel sida så räknar man inte. Och sen får man nästan räkna med att om man vill avnazifiera så är det bra om man drar med sig så mycket som möjligt. Ja, men så är det. I avnazifieringen. Ja, och då kan man ju nästan spela upp det för att det åker dit för fan. Ja, ja, självklart. Det är ja, fan, det är, du sockrar ju grejerna så den jävla dårarna kommer dit. Det är ju lättare att samla ihop dem och ta hand om dem och ta dem en och en. Ja, men det förstår ju till och med Putin. Ja, Stefan Löfven har fått en ny roll då. Ja, fredsforskningsinstitutet SIPRI. Ja. Från krigsmaterielindustrin rätt in till fredsforskningsinstitutet liksom. Ja. Bra jobbat, Steffe. Ja. Jag vet inte, jag kanske ska svetsa ihop de två. Svetslusen liksom. Iglarfästningar. Inte ens, liksom. Inte ens en lopp. Han är en lus liksom. Jaha. Och vad ska vi säga? Erikssons skandal kan smitta i svenska näringslivet. Det kan jag inte tänka mig. Jag vet inte riktigt, kan det stämma? Alltså givet då, nu ska vi se, det är ju ett Wallenberg-företag. Ja. Och givet att det inte finns så många andra sorters företag i landet egentligen, så fine, visst, det kan ligga. Ja, men det här med utan varken A-aktie eller styrelsepositionen, ja, då får vi ju lämna då att någon har fattat det med valberedningar, för det skriver man inte i artikeln att man har fattat då liksom det med valberedningar. Okej, okay, jag har faktiskt inte läst artikeln. och då skriver man i artikeln då så här: har svenska investerare, oj, det var fel av mig, så gravt underskattat då allvaret i det här då, alltså. Och det är framtida konsekvenserna av att Ericsson vid två tillfällen har brutit mot förlikningsavtalet med amerikanska justitiedepartementet och dessutom misstänkt för att ha mutat terrorsekten IS. Alltså, jag tror att just det temat har hörts av den här rösten som ni hör nu i era öron. Mm. Det låter som Fritjof Persson. Jag var tvungen att dra in den jävla grejen. Jag kom på det lätt sett. Nej, men skit. Ja. I alla fall då. Då, ja. I Jakob Wallenberg, Ronny Leten och Helena Stjärnholm sitter i styrelsen för Ericsson och för åtskilliga andra stora svenska börsbolag. Och som vi var inne på, det där kletar ju av sig då. Det kletar ju av sig. Ja, och det är ju liksom... Det blir lite associationsskador skulle man kunna säga. Ja. Frågan är relevant sedan DI i veckan har avslöjat. Ja, DI har avslöjat då. Man bara liksom, ja. Men inte det Bonnier, de är ju gifta med Wallenberg liksom. Ja, men ändå. Men ändå, ja. Skitsamma. Ja. Att de två mäktiga amerikanska rådgivarna Institutional Shareholders Service, ISS och Glass Lewis anser att delar respektive hela Ericssons styrelse inte bör beviljas ansvarsfrihet vid årsstämman och att flera styrelsemedlemmar bör petas från styrelsens ställningstagandena i USA står i bjärt kontrast till de större svenska ägarna som föreslår ansvarsfrihet och omval av alla nuvarande styrelseledamöter i telekomjätten. Jag vet inte exakt hur jag ska formulera det här. Jag ska inte skrika bara vad är en sån? Nej. Ja. Men ändå då? Va? Ja, ändå då. Faktiskt. Ja, det... ja, men lite så faktiskt. Mm. Ja. Nej, men det, ja, men det är väl en artikel som klargör en hel del ändå faktiskt. Ja, det får man ju säga alltså. Jag menar, vad fan kommer Ericssons mutskandaler i Irak kan komma att tydliggöra en svaghet i ägarstyrningen av svenska. Så kom igen nu, om man mutar terrorism. Nej. Ja. Nej, jag ska inte behöva ta. För då kommer ju det här då alltså. Även och det här som vi diskuterar med Anselos Montander och Svanberg där. Mm. Ja. Även valberedningen i AB Volvo har anledning att damma av sina krisplaner. Ja. Fordonsjättens styrelse riskerar i högsta grad att bli drabbat av Ericssons problem
med regelefterlevnaden. Tre ledamöter i Ericssons styrelse, Industrivärldens och vd Helena Stjärnholm, ABBs tidigare finansdirektör Erik Elsvik och den tidigare Ericsson-direktören Kurt Joffs ingår också i AB Volvos styrelse. Dessutom föreslår AB Volvos valberedning att Jan Karlsson, som sedan 1917 ingår i Ericssons styrelse, ska väljas in i styrelsen på stämman i april. Så den jäveln är fortfarande... AB Volvos valberedning har goda skäl att åtminstone inte föreslå återval för Elsvik då och stoppa valet av Jan Karlsson. Båda ingår i Ericssons styrelsens kommitté för revision och regelefterlevnad och är och extra hårt ifrågasatta av ISS och Glass Lewis. Jag menar nu, jag vet inte. Det är så jag aldrig. Jag ska inte säga vad jag sa. Så det blir liksom inget roligt sätt att fortsätta att prata på. Men alltså, nu får det för fan räcka snart alltså. Ja. Och om det skulle ta så och ja, men lite så va. Ja, men jag kan inte skriva det mycket tydligare om Dagens Industri. Nej, men det är ju så här. Jag höll på att säga så här. Ja. Ja. Precis, alltså det här. Nils, jag höll på att säga revisionskommitté tänkte jag skulle säga, men i revisionskommittén då, det ingår den här Elsvik då, då. Oh. I Volvos revisionskommitté, inte revisionskommittén alltså, men det kan vara nästan det, det de ägnar sig åt såklart alltså. Och ja, Jan Karlsson ansvarsfrihet på Ericssons stämma framstår det som att allt annat än ansvarsfullt att välja in dem i Volvos styrelse där i. Ja, men alltså... Ja, men alltså, nu är Dagens Industri fan roligare än en Jönsson-ligefilm. Ja, alltså. Ja, men vet jag så. Och oberoende utfallet på Ericssons stämma bör AB Volvos ägare ta hänsyn till att det blir betydligt svårare att attrahera viktiga amerikanska investerare om stora delar av styrelsen är befläckade med turerna i Ericsson alltså. Ericssons mutskandaler i Irak kan komma att tydliggöra en svaghet i ägarstyrningen. Ja, exakt alltså. Det är det som Conny läste nyss. Det är ju liksom det som är... Ja, men vad fan liksom. Men vad fan liksom. Om amerikanska justitiedepartementet svartlistar hela Ericssons styrelse för att den har undanhållit information, kan då toppnamnen som Ronny Leten och Jakob Wallenberg och Helena Stjärnholm sitta kvar i någon styrelse för ett börsbolag? Men då kör de ju bara den här peka på brorsan. Ja, jävla klassiker. Fan, det var brorsan, vet du. Han blev helt galen. Ja, precis alltså. Men jag lovar, han ska få sparken. Ja. Och det körde de alltså i Washington-förhandlingarna. Ja. Så det var det som man... Ja, liksom så här, den offentliga förklaringen blev då det. Mm. Det var inte det att de bara pressade dem på lagarspapperna. Nej, det var ingenting att de hade tummen och ögat på massa. Utan det var helt enkelt brorsan som blev tokig. Den här gången kommer det inte att bli så. Nej. Det är alldeles säkert. Det är alldeles säkert. Det är helt jävla säkert. Det är liksom färdighaft. Ja, från det ena till det andra då. Miljardärerna som pumpar in stålar i Ukraina. Och då får man en hel lista då i Svenska Dagbladet. Ja, det är fantastiskt. Liksom... Roger Akelius och Ilja Batljan faktiskt också. Ja, jag trodde inte riktigt det. Jag trodde det här var något mer moralisk resning på honom. Det var... Nej, det tror jag. Sitter du och ljuger. Folk kan tro att du håller på Putin. Ja. Ja, och hur som helst då, så det är praktiskt med den här listan då, för ja, det är allt från Akelius då till Storstalin alltså. Då, så han har ju bolag ihop med Wallenberg och Vimalkova också. Mm. Och det är ju lite praktiskt nu sådär, och man vet aldrig vad det kommer ur det där med hotellrummen. Ja. Nej, så är det ju faktiskt. Ja, nej, men det är ju det är fantastiska exponeringar. Kanske kommer då alltså Vladimir Putin bli den som utdelar Alexander-hugget över... mainstream media. Mm. Han vill ju höras. Han säger ju det. Ja. Han säger det. Han vill ju att vanliga västmänniskor ska höra honom, inte bara precis. Etablissemang. Ja. Och då behöver han lite draghjälp. Ja. Sådär. Och jag vill också att vanliga folk ska lyssna på honom. Ja. Faktiskt. Och som sagt, om han och omvärlden med Putin och Donald Trump höll en liten sändning där och började med det, liksom slog igång det här. Mm. Och säger, vi kommer höras mellan varven här, så ni håller utkik. Ja. Då säger vi, hej då MSM. Faktiskt. Ja. Vi får se hur fan man spelar ut det här alltså. Ja. Får vi höra? Ja, lite så. Mm.
Han är ju väldigt aggressiv för tillfället, ja. Putin enligt Aftonbladet. Ja, men precis alltså. Ja, han vill rensa Ryssland från avskum och ja. Han gillar inte det där med förrädare. Nej, det gör han inte. Och ärligt talat, vem fan gör det? Inte ens svenska gillar förrädare alltså. Det är bara det, för det är mer handlar om definitionen och vad förrädare är. Precis, alltså. Det finns ju en särskild plats i helvete för förrädare då, sägs det ju. Mm. De egennyttiga alltså, för det är vad de är. Mm. Det är ingenting annat. Ja, visst. Mm. Det är alltså, det, så kan man absolut se det. Alltså, alltså är det, egennytta är ett förräderi mot mänskligheten. Ja, det är helt säkert. Alltså. Mm. Men det må ju vara som det är med den saken. För nu är i alla fall tiden kommen till vägs ände för den delen av mänskligheten. Jo. Allt eller inget, Gud eller inte liksom. Mm. Det är vad vi är nu någonstans. Mm. Vladimir Putin vill rena det ryska samhället från avskum och förrädare. Det meddelar den ryske ledaren i ett tal under onsdag. Rysslands folk kan alltid skilja äkta patrioter från avskum och förrädare och helt enkelt spotta ut dem som en fluga som har misstag flugit in i munnen. Spotta ut dem, alltså säger han. Ja, Vladimir Putins våldsamma retorik fortsätter att hårdna. Genom ett tal till nationen som tv-sändes under onsdagen förberedde han den ryska befolkningen på en rening av samhället och tuffare ekonomiska tider. Och det kan man väl tänka sig sådär. Det behövs kanske inte 30 biltelefoner och nej, sådär. Det är ju faktiskt, det är ju faktiskt så. Alltså. Ja. En sak är väl om han nu varskor sin beskälla av Rysslands befolkning då att det blir lite tuffa tider ekonomiskt här som vi ska vända det så. Västvärlden då? Här kommer bara bli bättre och bättre, eller? Ja. Så måste det ju vara eftersom våra västliga ledare kan gå ut och säga det. Vi kan ägna oss. Vi kan gå runt här och vifta. Vi kan ha genusforskning. Ja, absolut. Vi kan ha vifta med lite rangårdsflaggor och tjoa och kimma. Mm. Ja, ja. Mm. Ja, vi får väl se. Ja. Får vi göra. Den nya verkligheten kommer att kräva djupa strukturella förändringar för vår ekonomi. Ja, det här systemet är ju vad det är. Det har rätt många förstått nu faktiskt. Och allt fler förstår det, allt snabbare dessutom. Så att, ja, det är rätt alltså. Mm. Och vi kommer att spotta ut de här då. Och den ryska ledaren förklarar även att en rening av samhället kommer att vara både nödvändig och naturlig. Den del av befolkningen som inte ställer sig bakom det här och de kommer att bli utspottade helt enkelt. Ja, det kommer ju att gälla hela västvärlden också. Det kommer gälla hela planeten nu som kommer. Det finns liksom inget annat. Rysslands folk kan alltid skilja patrioter från avskum alltså. Och det blir bara att spotta ut de andra. De får väl åka någon annanstans. Men det finns ingen annanstans längre. Så det blir bara till att anpassa sig för dem. Och ja, det kommer ju bli en bister tillvaro för dem som inte riktigt förstår det här. Mm. Det är ju så det är också. Det kan man lugnt säga. Ja. Det här är ju ett rätt så uppenbart problem. Kan man tycka. Det är bra många som lever i en rätt så stark självförnekelse. Det är väldigt många som inte vill se det som ett problem. Mm. Eller se det överhuvudtaget och sådär. Och fan, det är bra att du inte ser det som ett problem. Försök se det som någonting som behöver en lösning på istället. Ja. Men, ja. Som sagt, det är lite speciellt. Arnold Schwarzenegger på tal om lite konstiga preferenser sådär. Eller inte kanske helt... Mm. Jämna preferenser. Så han har sålt sig bra alltså, genom åren. Det får man ju säga. Han har nog en och annan hållhake på sig. Så kan jag säga. Något som skulle kunna till exempel göra hans image lite kantstött. Så att säga. Hans varumärke skulle liksom... Något som inte skulle göra han så macho längre. Nej. Precis. Alltså, det är väl det. Och ja, som sagt, Joe Biden vet ju att många har så att säga... hållhakar på sig. Ja, det vet ju tydligen Biden. Ja. Det vet ju Biden. Ja. Ja, så kommer vi in på vulvan då. Igen alltså. Ja. Och här ska det skapas optik som beskriver prisbildningsmekanismen på drivmedel när Damberg rasar mot oppositionen gällande det här med drivmedelsförslaget och lurar de svenska folket. Alltså det, hur den här prisbildningsmekanismen och man säger de där heliga 9 kronorna då till produktionskostnaden, det är ju helt enkelt inte möjligt att det är så. Och att det skulle skilja så mycket på
svensk bensin och så att säga, vi har ju trots allt raffinaderier här och det är fruktansvärt mycket dyrare än ja, andra länder helt enkelt. Det är ju bara så. Ja. Så det här är nog lite konstigt faktiskt. Sådär. Lite konstigt är det. Ja. Faktiskt. Och som sagt, det här med skatt på skatt. På skatten, ja. Moms på skatten liksom. Det är ju liksom vad det är. Och det här landet, det är fan hyfsat makalöst alltså. Ja, det måste jag ju säga. Ja. Faktiskt. Och vidare då det här med ja, hur man kapitaliserar på de här kriserna nu liksom, och hur man har försökt liksom det här med covid-vacciner och vaccinbolag ska exponeras och ja, de här krafterna bakom det är samma gubbar. Nu får inte samma gubbar sitta i alla styrelser. Det blir ett skämt allting där. Ja, det som till och med Svenska Dagbladet blir tvungna att ta upp. Alltså, som är då högertidningen då, som visserligen ägs av Schibsted som äger Aftonbladet också då och så vidare. Där. Men det är ju så som det är bara. Det är som det är. Man tycker att det kanske skulle vara lite mer. Annars är det ju ganska att kapitalisera på andra, på kriser och sånt. Jag tänker på Sverige. Där. Jo men alltså, och idag så blev jag lite slagen alltså. Så jag blev förvånad alltså. En dam som ringde upp mig där på morgonen. Och ja, det var ju en speciell grej alltså, som när man tittar på en sån här karta liksom så där och ja, lägeskarta menar du kanske så där, så ja, det har med alla ryska förband på så där, och men de har ju liksom omringat alla de ukrainska förbanden och sen säger då man från svenska och internationella medier att de har stannat. Ja, just det, så är det ju så här. Ja, de menar kanske, jag vet inte, men de kan ju bara röra sig inåt liksom. Ja, de kan inte röra sig någon annanstans liksom. De har ju liksom verkligen slutit in dem där. Ja. Och det kan ju, den här damen i fråga, jag hade konstaterat att det måste ju varit syftet hela tiden där. Det måste ju varit så här man tänkte, ska man militarisera Ukraina? Ja. Då verkar det ju vara ett utmärkt utgångsläge att göra det i framtiden. Absolut, definitivt, helt klart. Och liksom det är också då västvärlden säger, åh det går så dåligt för att de står still och de kommer in. Ja men vad fan, syftet var aldrig att paja hela jävla Ukraina. Här. Det var Biden vill. Biden hade jublat om Ukraina i ruiner och aska. Och då undrar ju vän av ordning så här också, för nästa slutsats var ju då från damen i fråga då. Ja men det låter ju ändå ännu konstigare om man tar till det där att förhandlingar pågår. Ja men om det nu är så att Ukraina håller på att vinna det här, varför förhandlar de då? Mycket bra fråga. Va? Då behöver för inte de förhandla. För att de är storsinta och vill ge Putin en chans. Ja men så är det, det är sportsmanship alltså. Sportsmanship, ja. Rätt då. Men det där är konstigt alltså. Mycket ja. Märkligt är det faktiskt. De ukrainska förbanden alltså, och miliserna är alltså omringade, inneslutna i kittel brukar man säga då. Så det är en kniptång då. Ja, precis. Ja, och dessutom pågår det förhandlingar. Det är ju liksom någonting som är konstigt. Det verkar som att båda parterna förstår då vad det ett eventuellt kommande nästa skede innebär. Och nu är det lika bra att förhandla, för sen blir det ingen möjlighet att förhandla. Sen är det färdigt. Den är slut liksom. Då är ena parten inte med i förhandlingarna helt enkelt. För då finns det finns inte den helt enkelt. Så är det. Det är det där alltså. Kom igen nu. Det där, och det här var alltså en dam utan någon som helst militär bildning egentligen. Alltså, hon hade kommit i kontakt med ämnet alltså. Hade lyckats räkna ut det här. Och det säger ju faktiskt någonting. Ja. När man så att säga kan sitta och räkna ut sådana saker numera. Och man bara tänker efter lite. Och det är ju fantastiskt. Ja fan. Alltså man blir lätt lite gladare utav det än att läsa något av Wolfgang. Eller titta på en svensk militär. Alltså. Men det där är ju liksom, när vi hoppar det är tragikomiskt. Alltså. Han har lika mycket intellekt som hår. Ja, men lite så. Faktiskt. Ja, du kom ju på att det var brist på slaktare här när vi var hemma hos dig. Ja, det var ju faktiskt inte jag, utan det är Leonard Jonsson som... Jaha, det var det kanske. Ja. Du sa det till mig i alla fall. Ja, visst. Och, ja, i och med alla sanktioner och grejer nu så
Har vi brist på slaktarna? Så det blir brist på kött. Nej, inte brist på kött, men det blir högre priser. Jaha. Mm-hmm. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Undra, slaktarna måste kommer ta så mycket betalt. Ja, eller något. Jag vet. Blir det köttprisinflation då? Det bara Det var just det jag flöda in. Jag fattar liksom. Undrar om det kommer påverka inflationen på något sätt. Jag skulle vilja höra Ingves vad han säger om detta. För det är brist på slaktare en grund för inflation? Ja, det är i alla fall en grund för högre priser. Jo, men det kan... Men jag vet inte om högre priser är inflation eller hur. Det är svårt det där. Ja, det är det. Så det är konstigt. Det är jättemärkligt. Ja. Mm. Så kan man hålla på, vi kan ju hålla på 10 år till och sitta och löjla oss med det där. Men det kan vi faktiskt inte. Nej, det kan vi inte. Nej. Vi har en föreläsning ikväll. Vi ska hålla dess innan dess måste vi... Ja. Tror fan det liksom. Ja, så är det. Ja, vad ska vi säga? Till den där alltså. Vänta. Bankerna är väl rustade att upptäcka sanktionerade oligarker. Jaha, då är det slutvaskat då? Eller vad? Penningtvättsskandalerna i svenska banker har gjort bankerna bättre rustade för att upptäcka och frysa tillgångarna för sanktionerade oligarker, hävdar Finansinspektionens generaldirektör Erik Thedéen. Frågan är vad som måste ske med Erik Thedéen egentligen. Det är en bra för han har nog inget bra framtidsutsikt. Nej, det kan jag säga på en gång att det bedömer jag som fullkomligt osannolikt. Ja. Alltså. Ja. Jag tror han kan spela det här för att... Inte vet jag, visst, han kan nog förhandla fram. Han har ju skapat en fin optik till exempel när han skällde ut bankcheferna där. Med Swedbank där. Alltså, och när det kom fram att han inte hade någon mandat. Och, det är ju för sig bra jobbat. Ja, alltså. Absolut. Ja. Sen, frågan är ju bara om det var frivilligt eller inte. Nej. Imponerar inte i alla fall. Nej. Det kan man inte säga. Jag säger så här att en kvällsdiskussion om... Ja, så att säga, själsliga förmögenheter med honom, det skulle kanske inte vara så... Han kanske hade överraskat, man vet aldrig, det skulle han definitivt ha gjort, för jag förväntar mig att det är fullkomligt grundstumt, alltså. Det är inte så bördiggjord där. Generaldirektör för Svenska Finansinspektionen, liksom, som aldrig har tagit någon för någonting, liksom. Jag vet inte, alltså, det kräver en viss... Ja, mental disposition för att hamna där, tror jag. Men så är det väl. Det krävs liksom någonting för att hamna där. Så är det. Det känns definitivt. Faktiskt. Det är ungefär samma som Ingves fall liksom. Ja. Det krävs något visst för att hamna där de hamnar. Ja, faktiskt. Det där är ju liksom som det är alltså. Ja. Jaha. Och det här med amerikanska militärer som köper sex i Stockholm. Ja, vi var inne på det. Och naturligtvis var de från Ukraina. Men det som är roligt, alltså, vi kan säga så här, när Arleigh Burke heter den, klassen på den här jagaren. Alltså, och de där har ju haft en oerhört speciell historia, måste man säga. Och redan tidigt i Syrien... kriget så var dök en sån där upp, den här Cook. Svarta havet. Ja, Thomas Cook tror han heter. Och det där var väl ändå speciellt. Där kom det en sån där gammal rysk. En gammal jävla tunna. Ja, som, ja men typ alltså, med propeller, en SU-24. Alltså. Och det var ju liksom en riktig gammal traktor mer eller mindre. Mm. Alltså. Borde inte vara skitsvår för ett sånt fartyg att plocka ner, om man säger. Nej, men precis. Men problemet var ju nu att de inte såg den på radarn. Alltså det blev svart så in i helvete. Ja, och gjorde 12 överflygningar, tror du? Ja, det var ett gäng i alla fall. Han vaggade över framåt. Och där satt de som en jävla anka. Ja, visst alltså. Och det nöp något i elektroniken helt enkelt. Det gick så där. Alltså, det här var samma veva som man upptäckte att Kina hade korrumperat en massa diskreta komponenter, alltså i F-35. Och det var ju liksom, det var lite palaver helt enkelt just kring det där. Ja, det var ju och sen blir det ännu bättre då, efter några år, det tar något år kanske, eller? Ja, det är samma vi har. Ja, det är det också. Och då
lyckades då en sån här jävla Arlie Burke, och det den hade det mindre smickrande namn John McCain, alltså som vi pratade om. Ja. Ja, han som fick igenom Magnitsky-akten tillsammans med Bill Browder, alltså den här är uppkallad efter honom. Mm. Och frågan är alltså hur han egentligen dog, det kan man fan undra. Det kan man undra. Men, ja. Det kan man säga så här också, att när han satt som krigsfånge, han flög över Vietnam, då sjöng han som en kanariefågel om allting. Så sägs det, ja. Och jag tror inte att han, det här läget som han befann sig i nu var kanske... Det lämnade inte mycket kvar. Det var nog läge att sjunga där med. Han sjöng nog rätt bra. Mm, det tror jag. Men precis. Alltså, men den här jagaren i alla fall då, hon var någonstans i Asien, va? Ja, det var ju i Asien. Den där är ju alltså försedd med en jävla massa skyddsfunktioner, alltså, som det går liksom inte att simma in på den där hur som helst. Nej. Röra sig på ytan med båt och såna här grejer. Men då händer någonting helt otroligt märkligt som man faktiskt inte riktigt förstår hur det gick till. Och det förstod inte de heller. Därför att det var en stor jävla tankbåt liksom, som rör sig med en mycket begränsad hastighet i sammanhanget jämfört med såna här jagares möjliga förmåga. Var tankbåten uppe i max 12-14 knop. Ja, så det är max. Och en sån här båt hinner undan helt enkelt. Ja. Hur som helst. Men det hann hon inte. Nej. Utan hon fick... Och såg den gjorde hon inte heller. Och de här tankbåten, det var ingen sån här gulliten. Jag kommer inte ihåg hur stor den var, men den syntes ju fögat. Ja, och när den parkerade in i sidan på... Då syntes den definitivt. Ja, och det strök ju mer. Och det är ju lite speciellt när en sån här som är uppenbart känslig för telekrigföring hamnar här i Sverige vid den här tiden. Ja. Och besättningsmännen går och köper sex av ukrainska flickor. Jag är faktiskt, ja, men det måste jag säga med en gång, jag är inte helt säker på att det faktiskt hände, men det är inte det som är grejen. Nej, jag kan tänka mig flera ord. Ett alternativ är att det är två stycken i själva nyckelbesättningen som har varit och köpt horor då, på pappret i alla fall, eller i sagan. Och nu har man liksom två nyckelpersoner som har gjort det. Ja, så kan man säga. Och då kanske man måste flyga hit några andra om de sitter häktade och sådana här grejer. För Sverige har ju haft en förkärlek att häkta amerikaner som begår svårartad brottslighet och sådär. Ja, och det här med sexbrott är ju speciellt känsligt i olika sammanhang. Ja, med trasiga kondomer och allt vad det var. Allt hans mormor. Ja, det där får man ju tänka på alltså. Ja, faktiskt. Ja. Det är bra att ha liksom med sig i skallen. Och som sagt, gruvbolag kopplas till skatteparadis. Mm. Det är ju konstigt det här med Litorin. Alltså. Det är ju väldigt märkligt alltså. Ja, och som sagt, Vladimir Putin tycker ju vad han tycker om det här landet. Och det får man ju förstå att han gör alltså. Ja. Och den här Roger Akelius då, han är ju någonting som man får känslan direkt. Alltså, det är något konstigt med det. Han var ju väldigt pigg på att dra bort skatter och såna här grejer. Och skatteplanering. Och det verkar som att han är liksom själva hela hans pryla bort ett upplägg på något vis. Alltså. Och jag vet inte. Han har haft en talang för det. Ja, faktiskt. Och det är väl inte så att han finansierar de här miliserna som krigar. För det finns ju inte mycket reguljär verksamhet kvar. Och man kan ju säga så här att i och med att man låter ju naturligtvis de reguljära enheterna få reda på hur lägeskartan ser ut. Alltså. Det vill säga att de är kringrända. De sitter i kitteln nu. Nu är det bara frågan om att snöra av det där. Och sen köra igenom skiten i så fall. Och det vet jag inte liksom... Ja, det blir alltså till att ha en massa miliser och de måste ha lön. Punkt, slut. Så är det. Så Roger, han det är faktiskt därför de hystar in en halv miljard där. Han gör det. Men och det är lite lustigt. Det står i artikeln att han är mångmiljardär. Han hystar in en halv miljard och säger att nu har han kastat in 95% av allt jag äger. Och någonting som inte stämmer riktigt. Men det är bara en liten bock i kanten. Det har ingen betydelse så, va? Men det jävla konstigt skrivet alltså. Ja, och hur som helst, han drar iväg 500 miljoner till Ukraina för att betala ukrainska armén. Kanske det inte var då, nej. Nej, det var ju inte. Det var ju inte det. Precis alltså.
Och ryssarna lovar ju att det kommer med dokument. Och det gör det. Tror ingenting annat det kommer. Det är ingen snack och, om så. Och ja, forskning om biovapen och så vidare. Mm. Är det ju så och så är det ju så. Men, ja, det återstår att se. Och nu är det väl i sängen som tittar på det här som tvivlar på att det kommer. Men, ja. Nu vet vi vad vi har att vänta. Liksom. Och de här dokument är dokument. Ja. Vad fan ska folk säga? Ja, och Kina avfärdade uppmaningar från NATO att inte stödja Ryssland. Ja, de är inte bara avfärdade. Nej, det kan man väl säga så också. Här. Att man, ja, på torsdagen då gjorde de det här och påminner då blocket om att det var ja, NATO då, USA-ledda styrkor som bombade Kinas ambassad i Belgrad under 1909 års attack mot i Jugoslavien. Då. Kineser kan fullt ut relatera till andra länders smärtor och lidande eftersom vi aldrig kommer att glömma vem som hade bombat vår ambassad i Förbundsrepubliken Jugoslavien. Vi behöver ingen föreläsning om rättvisa från folkrättsmissbrukaren, sa en talesman för Peking. Svårt att säga mot det. Nej, men sådär till EU då. Ja, och som svar på uttalanden från NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg då. Diplomaten stämplar NATO som en kvarleva från det kalla kriget och föreslog att organisationen behövde göra lite självreflektion för att undersöka om den bidrog till världsfred och stabilitet med den expansion och militära operationer. Ja, med dess ja, expansion. Mm. Det kan man, jag vet inte exakt. Det är, ja, men de kanske de är galna helt enkelt. Ja, de är kineserna också galna. Jag tror det här är väl lite av när Kina säger så. Mm. Då måste ju i alla fall det är ju många människor, det måste ju i alla fall alla hålla med om då. Och så kan man ju säga då så här, men handen på hjärtat då, har det blivit så jävla mycket bättre i så här fred- och demokratiutvecklingssammanhang av den verksamhet som NATO har bedrivit de sista 50 åren? Jag skulle vilja påstå att så är inte fan. Det är precis tvärtom, skulle jag säga. Ja, faktiskt. Det är precis tvärtom. Ja, men du kan ju ta Libyen. Så här, nu var inte Gaddafi så himla dålig. Så här, men säg att han var det då. Blev någonting bättre när han försvann? Både för folk och alla andra runt omkring? Nej. Hur var det med Saddam Hussein? Han var ingen jävla ängel. Nej, jo. Han kunde nog tänka sig att både, vad hände när han försvann? Blir det bättre eller sämre? Ja, alltså, det här är ju bara liksom... Ja. Det är samma med Jugoslavien här liksom. Det är vad som händer. Blir det bättre eller sämre sen liksom? Ja, då blir det en fråga om tidsperspektiv. Det kommer att bli bra va? Men ganska omgående här i år. Det blir mycket sämre för många fler. Mm. Det är så. Ja, nej, det är ju liksom inte mycket att diskutera. Nej, det här. Nej, det är det verkligen inte. Och de får vara hur hård kommunistisk diktatur de vill. Det de säger här stämmer. Ja, rätt upp och ner. Exakt bara. Alltså. Och kan man inte ta till sig det så, ja, men då har man inte fattat någonting om något. Var det var. Nej. Och som sagt, de svenska vapnen hamnar direkt i ryska händer. Och det kunde ingen räkna ut. Och lite snullet. Ja, men eller hur? Och det kunde ingen räkna ut. Nej. Nej, men jag kan säga så här, det känns som att det är rätt hård regi på det här vi ser framför oss. Så är det faktiskt. Absolut. Och alltså, så här, planeringshorisonterna är ju, alltså, vi är ju lätt bak, alltså, om vi säger så här kallt i vad vi pratar om nu, så är vi bak då i Qasem Soleimani i Syrien där runt 2010 någonstans. Alltså. Och sen vet ju vi då redan, ja, vi kan ju dra det ner till 90-talet, så, men alltså att man... utifrån vad som sker här just nu och det vi tar upp här i det här myset, så kan man fan konstatera då att ja, det är ju rakt av liksom. Ja, nu är det år, alltså, så. Det går inte att missa liksom på det viset. Mm. Och ja, det blir väl olika roligt för olika människor faktiskt. Kan man faktiskt kan säga. Man säga. Ja, så är det. Ja, vi får ju aldrig glömma en del saker, och en del saker tycks vi aldrig kunna komma ihåg alltså. Nej, men så. Mm. Ja. Ingen väg tillbaka till inbillad neutralitet. Ingen väg tillbaka. För det är ju inte vem som helst naturligt, utan det är inbildad då. Det är Carl Bildt som har, ja, jag vet inte. Har han på något vis någonting med någonting att göra? Ja, någonting med någonting har han nog att göra. Ja, det har han ju. Och det, han säger ju vadå inbillad neutralitet. Det har aldrig varit neutralitet. Det har aldrig varit. Det är det han säger. Det är vad han säger. Det är vad han säger. Absolut, så. Ja, och så
det tåget har gått liksom, mm. man säger. Det kan han inte gömma sig nej, bakom precis. Längre. Det... Och, men som sagt, i hans fall så får man nästan säga att han skulle vara försiktig med vad han önskar sig. Det kan man säga. Han önskar NATO-medlemskap. Ja, men man får ändå säga så här att om de här serbiska programmerarna som har, eller om det var Bosnien, det kommer jag inte ihåg. Är Bosnien var det? Var det? Eller, jag tror det var det. Och när han och den här amerikanska generalen var där med Dominion-maskinerna. Mm-hmm. Ja. Så är det väl ändå så liksom att Dominion-maskiner är helt säkert någonting som ja, man inte ska ha varit handelsresande i, det kan man vara helt jävla säker på. För då har man hamnat i del av den amerikanska konstitutionen ordentligt, big time. Alltså. Till och med sämre än vad handelsresande i kryptografer. Lätt alltså. Och nej, men det är bara att konstatera, Lille Bildt, han ser ingen väg tillbaka. Nej, precis. Man kan säga så, han verkar enkelriktad. Ja. Och vi har delat den där bilden då med omringningen eller kringränningen eller kitteln då sådär. Och, ja, och vi skrev ju då när en bild säger allt vad som behöver sägas. Och att de inte rör sig därifrån, nej, jag tror fan det att de inte gör. Varför skulle de? Själva idén var att positionera sig precis där och göra klart en specifik uppgift. Ja. Ja. Och då skriker västmedia, åh gud vad dåligt. Den har stannat. Ja, det var tanken. Ja. Det är ingen idé att köra förbi den skiten som jag lämnade bakom. Ja, men vän av ordning undrar ju om de har stannat. Varför sjasar inte bara liksom ukrainarna iväg dem då? Ja, det är en bra fråga. För det går ju jävla dåligt för ryssarna. Ja. Det går ju så dåligt så Ukraina behöver både vapen och no-fly-zoner och flygplan. Ja. Ja. Så jävla dåligt går det för ryssarna. Ja. Du vet, det är inte helt enkelt alltså att föra fram en historia om att det går jävligt dåligt för Ryssland samtidigt då som man ska föra fram en historia om att Ukraina behöver all hjälp i hela världen. Nej, det går skitdåligt för Ryssland så Ukraina behöver all hjälp. Ha. Ja. Ja, ja. Roger Akelius behöver slänga in en halv miljard. Ja, ungefär så. Och få hjälp av Storstalin och lite andra glada svenska miljardärspojkar. Ja. Ja, goda, vet du. De är för jävla goda i den åldern. Ja, det är de faktiskt. Det får man nästan säga. Alltså. Ja, men skänka vapen får man ju göra. Ja, det får man faktiskt. Ja. Ja, som sagt, när Kina ger sig på Taiwan för att rensa städare där, då kommer alla att bli glada. Och det är toppen. Eller? Ja, absolut. Eller kommer de att bojkotta allting som Kina, om Kina gör då? Det tror jag de kommer göra. Faktiskt. Svenska folket kommer göra det. Ja, så är det faktiskt. Och svenska folket kommer resa sig upp mangrant och kräva att alla svenska bolag bara ut därifrån. Ja. Sanktionera bort dem tills de lärt sig och samarbeta på våra villkor. Vi ska inte köpa en enda kinesisk produkt. Nej, det ska, och vi tänker inte sälja något heller till dem. Nej. Ska vi lära dem? Nu ska vi lära dem äntligen alltså. Ja, men det är som det är liksom. Ja, fan, det tar aldrig slut flödet här. Nej, det är full fart alltså. Ja, och arbetet mot främmande makt intensifieras. Alltså SOPO kommer med det och SÄPO. Skräpo, ja. Ja, det är... Käppbarn och många namn. Ja, jag vet inte. Men om man läser det där innantill så skulle man ju kunna se att få för sig att de egentligen pratar om att de ska sanera bort Stockholms byråkratin, men det är väl kanske lite vågat och sådär, men det skulle kunna med lite välvilja tolkas in. Men lite välvilja så skulle man faktiskt, och vi får väl också säga, vi hoppas att det är så. Ja. Det hade varit käkt. Ja. Faktiskt. Och Carl Bildt, han var naturligtvis tvungen att kommentera det här talet som Vladimir Putin höll. Ja. Givetvis. Han ville nog inte, men... Nej. Han var nog tvungen. Precis, alltså. Ja, hans galna aggression liksom. Ja, jag vet inte. Det är sådär alltså. Nej, men det är klart att han ska vädra sig lite nu innan han är på väg hem här och ska tala om för svenska befolkningen hur landet ligger. Ja, alltså. Jag vet inte vad man ska säga om det där. Det är helt otroligt alltså. Ja, det är mycket som är otroligt nu alltså. Du menar väl bokstavligen otroligt. Ja. Det går inte att tro på längre. Ja. Men hur, som vi sa förra myset där, varför skickar de inte ner allting på en gång då? Alla vapen alltså. Ja. Då sa jag det att jag var lite spydig då, så skicka ner allt på en gång, det är ändå så det måste bli. Liksom. Ja.
alla våra vapen. Jag tycker vi ska köra ner dem. Man kan ju göra så här då. Eftersom, alla håller ju med om att försvarsmakten ställer upp lojalt här nu. Ja. Ja, men så. I förhållande till vad man skulle kunna förvänta sig om de hade gärna. Ja. Men nu har de inte det. Nej, vi utgår från svensk standard. Nej, precis, det är svensk standard. Så här. Men då undrar ju vän av ordning om man skulle hårdra det lite och säga så här. Ja, det verkar ju inte seriöst liksom att ge dem JAS-planen och inga piloter. Nej, så nej. Man får nästan säga så här då. Alltså, hur många av de svenska stridspiloterna kan tänka sig att ställa upp där nere nu och få hjälpa här? Ja. Ja. Det vore inte det. Det är väl det mest effektiva vi har. Ja, det tror jag väl. Ja. Det är du som är militärexperten. Så nej. Ja. Jo, men då, varför har vi inte kört fram det? Kommer kanske. Det är kanske trumfkortet. Ja. Det tror jag när jag ser det. Men så är ju det här, ja. Och inte ens då tror jag riktigt fullt ut på det. Men det skulle vara roligt. Ja, lite roligt, ja. Det finns många roliga scenarier man kan tänka sig. JAS mot S-400 eller S-500. Ja. Det är spännande. Nej, jag fan på tal om S. Alltså, Zelensky ville ju att USA skulle skänka S-300 till Ukraina. Det var lite lustigt, ja, tyckte jag. Och samtidigt så funderar Ryssland på att sälja S-500 till Indien. Ja. Ja. Ja, jag vet inte. Det är... Ja. Martin Gelin. Ja. Alltså man undrar om han... Där vet jag inte om det är liksom... Har de tagit till en pryo som är mentalpatient eller vad? Alltså Gelin är ju... Ja, jag vet inte. Ja, vi inte, alltså, inte det hunden där. Heter inte, nej, hon heter Gerdin, heter hon, tror jag. Ja, det vet jag inte. Ja. Det är så många namn. Donald Trump försöker nu ta åt sig äran alltså för Ukrainas starka motstånd i kriget. Men utrikespolitiska veteraner i USA menar att Trumps roll tvärtom var den motsatta. USAs tidigare ambassadör i Ukraina, Marie Jovanovic, alltså, men hon är bra, hon. Ja, men alltså shit, det här är en skitkonstig artikel alltså. Ja, det är... Skriver i en ny bok att Trumps hyllningar till Putin stärkte den ryska presidentens imperialistiska hybris. Och när det kommer så där, ett sånt uttalande, då får man nästan säga så här att, men där sköt hon ut sig. Ja, big time. Så är det kan man väl säga. Ja, faktiskt. Och hon var egentligen redan, alltså jag blev förvånad att hon kom in här igen, men det var, hon kom in bara för att skjuta ut så rejält här. Ja. Och ja. Nej, det här är det är också sån här, alltså, jag vet inte vad, alltså den opinionsbildande effekten i såna här artiklar, den är ju vad den är alltså. Ja. Ja, det går liksom inte att bli något annat. Man får vara inte bara pinsamt klent bestyckad för att inte se det där för vad det är, helt enkelt. Ja, faktiskt. Ja. Med Trump vid makten är Ryssland inte längre ett offer. Ja, Trump gav Putin nytt självförtroende. Först nu verkar det många förstå konsekvenserna av det. Ja. Då kanske Trump skulle ha suttit kvar som president. Mm. För det är ju inte som så att... Ja, vad gjorde Biden för Putins självförtroende? Om vi säger så då. Ja. Det är väl en fråga man kan ställa så här. Ja, men här framstår om man som... inte gjorde någonting under Donald Trump och det... mm. efter Donald Trump så har det väl blivit så där. Vem stärkte vems självförtroende helt enkelt? Va? Det, ja. Det känns ju som det är planerat. Ja, alltså det är så jävla hjärndött. Det är så liksom... Ja. Ja. Som sagt, och som sagt, det här med krigsskadade ukrainare här. Nej, det vill vi inte ha hit. Inte ha hit, jag är jävligt glad med att slippa. Utan, alltså, det. Men jag kan också med det sagt, så om det är vad som behövs... Så är det det som behövs. Ända, liksom. Det, ja. Men fan! Om det ska behövas heller. Ja. Räcker det inte med den här massinvandring vi har haft det här i år liksom? Behövs det mer? Ja, de behöver lite så här BMD och BNP som åker runt och har sig. Ja, det har varit fint. Ja, det blir jättetrevligt helt enkelt. Ja, ja. Man undrar nu. Det är som det är alltså. Högsta. Ja, en röst för fria världen, Zelensky, enligt då SVTs utrikesreporter. Jag vet inte. Ja, han är ju ett geni. Ja, ja, det är alltid, och så kan vi bara lämna honom då. Så. Ja, men han är så genialisk så vi kan inte greppa honom, så det är bara lämna. Ja.
Och nu när vi tjatar, Riksbanken ska då rädda hela ekonomin, då får de gå genom att höja priser på pengar. Alltså det ska bli dyrare att låna pengar då. Och då ska ekonomin bli starkare. Det är starkare upp, ja. Ja, men det låter ju logiskt. Det låter ju logiskt. Ja, för fan. Ja, men nu är det alltså räntekostnaden då är problemet. Ja. Så, ja. Och så gör vi den större liksom. Ja, ja, visst. Då får vi ett mindre problem. Mm. Nej, men det låter logiskt. Ja, ja, jag tycker det också. Det behöver man inte ens grönt hår och grön slips. Så liksom fatta att, yeah, go ja, for it. Ja, ja, men det är faktiskt... Ja. Mm. Imorgon ska jag supa med nykter också, tänkte jag. Ja. Men så ändå håller på med såna här övningar liksom. Ja, ja. Mm. Och som sagt, nära 3 miljarder extra till... Så vi får ut de där 2%. Ja, ska alltså, vi göra lite spekulationer då, avslutningsvis? Ja, det kan jag. Ja. Ja, vill du spekulera om? Hur lång tid tar det innan Kina tar sig hand om biokemiska labben i Taiwan? Ja, frågan är om de inte gör det innan mars är slut. Ja, det tror jag också. Ja. Men ja, vi får ta lite. Vad är det, 18 idag? Ja, det är det, va? Ja. Ja, så vi har lite drygt halvvägs. Ja, inom ett par veckor då. Alltså, ja, det är det alla gånger. Ja, alltså, man säger så nästa vecka kanske. Ja, det tror jag också. Det är inte omöjligt. Ja, då säger vi vilken dag. Ja, men, ska det vara klockslag också? Nej, det måste ju. Ja, men kör de igång. Det är inför helgen, tror jag. Kanske. Se hur går så här. Eller, helgen, ja, liksom. Eller om de kör något, om de liksom grundar med det på vår så... avsluta med någon riktigt gott för helgen. Sådär. Jag vet inte. Det är fan ja, svårt. Det är ändå så mycket information som man inte har tillgång till. Liksom, så det... Ja, men jag tror... Men de måste ju ta hand om det. Jag tror att han kommer, alltså... Ja, det kommer ju... Men helst ska man ju hinna få igång lite opinion kring det där också. Men det lär ju bli gravtyst, liksom. Ja, ja. Det finns ju inte utrymme för det. Nej. Nej, det kommer att hållas käften. Ja. Ja. Vilket ju, ja, det är väl det enda som ser mindre dumt ut än att säga något, men det ser ju fortfarande helt jävla dumt ut. Ja. Så är det ju. Ja. Men jag vet inte fasen faktiskt. Det... Nästa åtal från Sassman? Det borde ju kunna ligga i loppet här samtidigt. Ja. Faktiskt. Det borde det göra. Ja. Ja. Sverige med NATO. Ja, det kommer ju också här nu. Det är väl också en sån här fråga att fan, är vi medlemmar innan mars är slut? Omöjligt är det inte. Nej. Alltså, nu går det ruggigt fort. Ja. Men de här, vi snackar geopolitiska händelser liksom. Men det är ju saker som rör sig som glaciärer i vanliga fall. Ja. Men nu jävla kalvar de alltså. Ja. Så. Valfusket i USA? När kommer det någon... När kommer det? Ja, men har det någonsin slutat? Nej, jag förstår. Ju, ja, just. Ja, det blir ja, ju ja, någonting nu som får det här jävla skiten att rasa. Liksom. Ja. Mm. Ja. Det kommer väl när det är läge att plocka bort herr Biden om han nu sitter kvar så länge. Alltså. Så, jag vet inte. Ja. Faktiskt. Jag tycker det där är jävligt svårt att avgöra liksom. Ja. Jag är inte mycket för att gissa på tidslinjer och sånt där och här, jo, utan det rullar på. Nej, men alltså, det, i en viss given ordning måste det alltid gå. Ja, ordningen som sån liksom, absolut. Men liksom, ja, som sagt, det är... Om ni har 5 dagar eller 10 dagar liksom. Precis. Det här med NATO till exempel, det är ju någonting som verkar ha aktualiserats hast och lustigt liksom sådär. Ja, men och på tal om jag har planerat länge. Alltså. Ja, ja, och på tal om något, nu kör de igång en stor övning uppe i Norge. Ja. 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 Och det verkar ju som både Magdalena och Kristersson är på väg dit faktiskt. Ja. Eller ja, de ska dit på måndag till. Ja. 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 Mm. Får jag se. De ska leda stridslinjen kanske, inte vet jag. Ja, eller om Hultqvist har hand om det kanske. Ja. Precis. Ja. Ja. Sen har vi ju... Nya chefsjuristen på Ericsson. Xavier Dedal var den avgående alltså. Ja. Den som räddade bröderna Dall liksom. Ja, det är det. Alltså det här med propernomen, namn och grejer. Alltså det, ja.
Eller hur? Antingen är det någon jävel som verkligen tänker och så, eller så har universum ett väldigt märkligt sinne för. Ja. Faktiskt. Jag menar, de går alltså från Savior the Dolls till en snubbe som heter Dresser. Det är dags för en ny kostym alltså. Den gamla passar inte längre. Ja, och hur som helst, den här nya chefsjuristen då för Eriksson, han ska alltså vara baserad i USA liksom. Av alla ställen, det var märkligt. Men är det hur? Ja, det är ju ändå ett svenskt företag. Fan, varför ska deras chefsjurist sitta i USA? Jag förstår ingenting. Nej. Det är konstigt. Och de har ju sådana problem med styrelsen förresten, by the way. Ja, det har de ju, by the way. Ja, lite... Ja... Jag vet inte om det är... vad det ska bli av det här. Nej. Jag undrar om han, den här chefsjuristen, känner till någonting om det här med att muta isgubbar nere i Irak och sånt. Nej, det tror jag inte. Nej, han är ju så pass nytillsatt så gör nog. Men det kan ju tänkas att han blir informerad. Det här med att det inte är planerat. Varför har ryska staten fått entreprenaden på att riva svenska reaktorer för? Det är för att det inte är planerat. Och att slumpen slog till och det bara blev så. Ja, det är därför. Mm. Ja, men då förstår. Det är enda anledningen. Det är den svenska anledningen. Ja. Det bara blev så. Mm. Ja. Faktiskt, ja, det där är lite fantastiskt faktiskt. Ja, men någon annan köper ju redan. Resten av världen kommer att satsa på kärnkraft. Alla avskyr Ryssland och de kommer hit och river våra kärnkraftverk. Ja. Ja. Så kan det vara. Men det är bra. Mm. Faktiskt. Jaha, jag vet inte. Det är väl så ungefär. Vi kan ju som sagt hålla på i ett par timmar till här nu. Men... Ja. Sådär. Så att, men med det sagt så tycker jag att vi... stänger butiken för vi stänger i alla fall mysbutiken. Ja, vi ska hålla föreläsningen också i ett par timmar. Så det är, vi måste ju trots allt andas ett andetag emellan och sådana grejer. Försöka få en rull. Och ni ska ha ett stort tack för att ni hänger med på det här. Och det ska jag absolut vi tycker det här är fantastiskt att vara med tillsammans med er. Det är helt unikt. Ja, det är faktiskt. Det är det. Och vi befinner oss i en tid och på en plats i människans historia som, ja, det är helt unikt att få uppleva det här. Mm. Det är, går inte att jämföra med någonting annat. Nej. Det är ett paradigmskifte av Guds nåde, ja, utan att vara religiös. Ja, precis. Mm. Bibliska proportioner. Ja, absolut, så kan man säga. Ja, sådär. Och ja, med det så får väl vi önska härskapet en trevlig helg. Och sen hörs vi på måndag då, om det inte blir något sådär, så vi måste sitta och vi kan sitta i bilen och göra mys också hela tiden. Ja, vi får lassi. Vi ska ha två föreläsningar innan måndag också. Så. Ja. Så vi har att göra. Ja. Och det är därför vi inte har så fina kläder på oss, för det de spår vi till föreläsningarna. Ja, med det, kära vänner, så önskar vi er en trevlig helg. Hello.